Hej, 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 hej. nåd och frid, älskade bröder och... Nåd och frid, bröder och systrar, jag hoppas att ni kan höra mig. Jesper Lindqvist, nåd och frid, härligt att se dig, broder. Detsamma, detsamma till dig, broder. Jag eh, blev lite sen idag. Eh, det blir så ibland, men... Eh, halleluja! Jag vill hälsa er alla hjärtligt välkomna till dagens gudstjänst. Eh, Amen. Tack och lov. Kära vänner, vi tar och lyssnar på några lovsånger. Vi behöver komma in i anden här lite grann. Jag har stressat lite grann här. så. Men vi tar och lyssnar på några lovsånger i Jesu you namn. Know. Mm, ett, två, ett två. Vad är det nu då alltså? Palland. Ett två ett två. Varför är det så här då faktiskt? Mm.

Film och musik, ja. Youtube-uppspelningsenhet. Youtube-uppspelningsenhet, ja. Bro, muta mutea micken. Alla i streamen hör. Så. Hör du mig nu? Hör du mig nu? Hör nu. Ja, det är, är nog fel på... Halleluja! youtube Ska det vara standard eller vilken ska det vara på? Vad har du för alternativ? Gaming-högtalarna ska det vara. Aha! Nu testar vi då, okej? Okay? Yes, kör. Sure. Halleluja! Känner ni smörjelsen av den heliga Ande i den här sången? Den är så ljuvlig. Den Han sjunger med ett rent hjärta, förstår ni. Han känner sin Herre och Gud. Även om det kanske är lite obekväm musik för en del som kanske inte är van med att sjunga sådana här jamaicanska takter Så är det anden i sången som är så viktig. Han förhärligar Jesus Kristus. Han upphöjer honom. Och jag känner alltid när jag hör den här sången hur liksom smörjelsen knäcks över som en arabasterflaska och så kommer en heliga andes kraft. Halleluja, det är underbart med lovsång. Älskade vänner, välkommen hit till denna gudstjänst som vi ska ha. Philadelphia församlingen i Sverige Välkomna dig till eh, gudstjänst denna Herrens dag. Och vi ska läsa Guds ord. Eh, förresten, jag hoppas att ni hör mig här. Kan ni bara skriva om ni hör mig så att jag inte så att jag inte pratar ut i, i tomma löften. Okej, okay, nu hörs det definitivt bra härligt musik. Amen, halleluja. Skriv bara om Litet. Hör? Okej, okay, kanon! Halleluja! Och frit. Ja, kära vänner. Idag ska vi läsa Guds ord. Och det är ju sådär att eh, jag känner liksom att jag behöver behandla vissa ämnen ifrån skriften. I och eh, med eh, att det här går inte bara på liksom, till er just nu som är samlade här. Nu är vi bara 18 stycken men det kommer vara flera som lyssnar på den efter när det läggs ut på Youtube. Och då är det bra om man kan göra lite studium kring vissa viktiga ämnen. Och jag vet att jag har haft kanske eventuellt det här bibelstudiet förut. Jag vet inte för jag hade det med, med någon annan på online sådär, va. men jag tänker ändå att jag vill, jag vill undervisa om detta eh, idag igen. Det har varit en våldsam kamp idag i andevärlden. Alltså, det brukar inte vara så jobbigt att förbereda nåt inför här. Men halleluja, det är seger! Amen. Vänner, i Jesu namn. Ja, Vi tar och gör så att vi lyssnar på en lovsång till. Jag måste prisa Gud här lite grann. Stå och Stå här inför det. Men eh, var med mig och be eh, så att det blir till stor välsignelse, Det här gudstjänsten. Så ska vi be till Gud, vi ska lyfta fram våra bönämnen. Jag eh, har någonting som jag ska vittna om också, vad som hände igår Vad går natt. Det var Est-ce que c'est... <music> <music>

Amen, amen, halleluja. Vilka härliga sånger, va? Tell me, Watchmen, what of the morning is the end of the night coming soon? Alltså, det är ju fantastiskt vilka fina sånger, lovsånger det finns. Den här väntan som vi har. Hinduerna väntar på världens undergång. Buddhisterna väntar på världens undergång. Muslimerna väntar på världens undergång och ateisterna tror på också en världens undergång. Vi, Kristus, vi kristna vi väntar på Jesus Kristus som ska komma på himmelens mån tillbaka för att upprätta allting. Och det är bara vi som har rätt. Alla andra har fel. Kristendomen är sann, Bibeln är sann och Jesus är den som är världens Frälsare och Herre. Och han är den enda vägen till Gud. Han är den enda som kan frälsa och förlåta synd. Därför han har bevisat det. Det var han som har blivit prövad och frestad i allt och vandrat här nere på jorden en kort tid. Men han besegrade synden, han besegrade världen, han besegrade Satan. En gång för alla på Golgata kors, halleluja. Och han dog där och uppstod igen på tredje dagen och sitter på Gudfadens högra sida och varje gång som vi firar nattvarden så minns vi det vad han gjorde för oss på korset till dess att han ska komma tillbaka på himmelens skyar. Och min vän, du som sitter här och lyssnar på detta eller du som hör det här efteråt, det är inte långt kvar nu. Det är inte långt kvar till Jesu Kristi andra tillkommelse. Ingen vet året, dagen eller stunden som han ska komma. Men profetiorna säger det är snart här, och därför måste vi vara redo, vi måste vara vakande och bedjande och redo, halleluja! Älskade vänner, jag hälsar er hjärtligt välkomna till denna sändning denna gudstjänst på, live på Youtube. Vill bara vittna lite grann om vad som hände igår. Vi var träffade några bröder i en förort till Stockholm här och, och vi hade en härlig stund. Men brodern, han, hade en, en, han som hade festen, han hade sprungit och trillat och slagit sig så att han hade verkligen slagit sig illa så hans armbåge var alldeles uppsvullen och han kunde liksom inte räta ut armen så här rakt. Det var jätteont, gjorde det 10 av 10. En skala mellan 1 och 10 så var det 10. och så hade han också slitit upp en muskel i ryggen. Han hade också 10 smärta nivå 10 så att säga. Men så var vi där och så bad vi för honom och vi hörde till och med hur han gick in och liksom knäckte till hans rygg och han blev helad. Och den här svullnaden och det som det, det blev också helat så det, direkt så kunde han rätta ut armen. Så vi har en, en, en uppstånden frälsare, halleluja. Amen, halleluja! Prisat var det Herrens namn. Amen, så vi, vi prisar Gud och vi tackar Gud. Gud, han är densamme igår, idag, i evighet. Jesus är densamme igår, Och idag och i evighet. Han gör samma sak idag som han gjorde när han vandrade här på jorden. Han är densamme och han har bevisat att han älskar oss. Han älskar oss och han bryr sig om oss. Men det betyder inte att han accepterar allt vad vi gör och allt vad vi tar oss till, så att säga. Han vill att vi ska gå på hans vägar och han vill att vi ska följa hans vilja. Varför då? Därför att hans vägar och hans vilja är goda och rättfärdiga och bäst. Om alla människor skulle följa Jesu vägna så skulle det bli så välsignat och så bra. Det skulle vara fred och ro och ingen skulle göra någon annan illa. Eh, Herrens välsignelse skulle sändas, eh, sänka sig ner över hela världen och det skulle uppstå fred och harmoni och frid. Men nu är det så att vi människor, vi vill inte följa Jesus och hans kristna de som bekänner sig till honom de vill inte alltid heller följa honom. Men vi vill följa Jesus, och vi ska studera hans ord idag och vi ska be. Och Jag vill uppmuntra dig som hör det här att följa Jesus. Bli en Jesu Kristi lärjunge. Det spelar ingen roll om du är 66 år och har gått i pension precis och du känner att du har suttit i kyrkan, men du har bara varit en åskådare. Nej, du kan bli, idag kan du bli en Jesu Kristi lärjunge. Idag kan du börja läsa skriften och följa hans ord och börja bedja och umgås med bröder och systrar och bli en Jesu Kristi lärjunge. Halleluja! Herren har inte frälst dig för att du ska gå i en kyrka och sitta på en plats och lyssna bara och inte göra någonting. Nej, nej, nej. Han har frälst dig, min broder och min syster för att du ska bli hans lärjunge. Du ska gå ut och tjäna honom och vara ett ljus och ett salt i denna värld av mörker och förruttnelse, halleluja! Han har kallat dig och mig till att vara bärare av hans sanningsljus och gå ut till en värld som är förlorad. Ja, det kommer bli mycket motstånd. Ja, det kommer bli mycket problem och svårigheter. Folk kommer att misstolka dig och tro att du är en fanatiker, fast du inte är det. Lyssna, missförstå mig inte, vi ska inte bete oss ovisst. Vi ska vara fyllda av kärlek och vishet och, och, och vara sunda. En del människor de tror att man, när man följer Jesus så ska man bete sig som en galning, springa omkring på gator och skrika och gorma och, och bete sig. Va? Nej, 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 det är helt tvärtom. En kristen människa är sund, är stabil och vid sina sinnesfulla närvaro, så att säga. Och han går ut och hjälper och betjänar och predikar. Man kan predika med kraft och man kan vittna med kraft, halleluja. Men det är ju inte det att jag skriker, det är ju inte min kraft utan det är Herrens kraft som ska verka genom oss, halleluja. Eller hur? Amen. Ja, jag vill hälsa alla hjärtligt välkomna. Vi har Jesper, Sandra, Johan, Kullberg, vi har Sheil, Gustav anna K, vi har i Las Voca, vi har eh, Patrik W, vi har Linda Lundvigsson... Och vi har Marco. Ja, jag vill hälsa. Annabelle så har vi också. Gud välsigne alla vänner. Ja, kära vänner. <hör> Jag vill göra så här att ni kan skriva in era böneämnen som ni har i chatten om ni vill. Om det finns någon som har någon smärta i kroppen, kanske huvudvärk, ont i kroppen eller någon form av sjukdom, var frimodiga och skriv in detta nu så ska vi be för dig. Vi allesammans som är samlade här vi tror på en uppstånden, levande frälsare, Jesus, och han vill möta dig. Har du något annat böneämne, så var frimodig. Lämna fram det till Herren. Det är inte alltid som det blir som vi vill när vi ber till Gud. Men vi vet i alla fall att det blir till det bästa. Och när vi ber att Herre välsigna mig, led mig rätt, då kommer han också att leda oss rätt. Halleluja! Vi behöver be för vårt land, vi behöver be för vårt land. Vi behöver be för regeringen och riksdagen, vi behöver välsigna dem. Vi ska väl välsigna dem, vi ska inte förbanna överheten. Vi ska väl signa dem. Även om vi inte tycker om alltid det som de står för och, då, och, och den politik de för så ska vi bedja för dem. För skriften säger det, Jesus han säger att vi måste be för överheten så att vi kan leva ett lugnt och stilla liv här nere. Och det är när vi inte ber för överheten och vårt land som, vi, som det blir oro. Det är då, när vi ber för våra, våra regering och våra riksdag då kommer den heliga anden över dem och den heliga anden ger dem ljus. De sataniska makterna får bli bunna. så att inte de får styra dessa politiker så att de tar galna, tokiga, helt sjuka beslut. Och därför är att det anledningen att vi förtjänar den regering som vi har fått. Och vi måste bedja, vi är kallade till att bedja för överheten. Vi ska inte förbanna överheten, vi ska inte tala illa om någon, det står i skriften att den, man ska inte förbanna en ledare bland folk, sitt folk Kommer ni ihåg att Paulus han, han sa till översteprästen som hade tagit honom till fånga och ville förnedra honom, de hade slagit honom. Och då sa översteprästen till, till en som stod nära Paulus att de skulle slå honom på ansiktet, på kinden, och det gjorde de också. Och då ju Paulus, Ve dig du din hycklare, Gud ska slå dig du din vit, eh, kalkade vägg. Du står här för att döma mig enligt lagen men mot lagen ber du dem att slå mig. Och då sa de så här, vet du inte om att det är översteprästen det där? Oj, jag ber om förlåtelse, sa Paulus. Eh, det står ju i skriften, man ska inte förbanna... Det visste jag inte om, sa han. Det står ju i skriften, man ska inte förbanna en ledare bland folket. Det är jätteviktigt. Ja Vi ska be för din asman, syster Linda. det ska vi göra. Men så ber vi för Sverige och vi ber för landet. Och Vi ber för politikerna, att den helige ande ska leda dem. Vi behöver be för vårt försvar. kära vänner. Jag har stor nöd för Sverige. Jag ska berätta lite saker som jag har fått höra. En högt uppsatt politiker i Kina har sagt att om Australien skaffar de här atomdrivna ubåtarna som de har köpt om de tar det, då, då, då är de Kina beredda på... Alltså, då blir Australien ett mål för Kinas kärnvapen. kärnvapen. Det är allvarliga saker som håller på att ske. Kina håller på att förbereda sig. Källor in i Kina, inom Kina säger att de förbereder sitt folk för ett krig mot västvärlden. Ett atomvapenkrig. Samtidigt som de säger då här till oss här i västvärlden att vi får inte prata illa. Eller vi ska inte prata illa, men de säger att vi får inte vara, liksom säga att Kina är dumma. så vidare. Kina är antikrist, Kina är dumma. De är dumma och de är onda, de är orättfärdiga och vi måste be för dem att de får omvända sig. För annars så kommer det. Och det står i en annan profetia, det står när Eufrat, floden Eufrat, när den har torkat ut det. har den inte gjort på, sedan den här profetian skrevs i 2000 år sedan. Eufrat-floden är borttorkad nu, den är helt uttorkad. Och då står det att när Eufratfloden har torkat upp, då ska... Östens kungar, som är en bild på ett, ett, ord, ett annat ord för Kina ska komma och föra ett krig mot eh, mänskligheten. Och det är precis det som håller på att hända just idag. Så vi lever i mycket mycket spännande tider och vi ska ta Jesus på allvar. Vi ska ta Jesus till oss och vi ska leva nära Herren. Vi måste vara, läsa eh, Guds ord, vi måste bedja, vi måste vandra i lydnad. nu min vän, min broder och min syster! Det är slut på den här ljumheten nu. Det är slut på ditt tid och prioritera ditt arbete för Jesus. Det är slut på det här hymlandet där du sitter och sitter och berusar dig i hemlighet i ditt hem. Nej, idag är dagen då du ska ta Jesus på allvar. Han vill komma in i ditt liv. Han vill förnya dig. Han vill komma med, till, med dig med din herre Och du ska omvända dig från din synd, för Herren vill skänka mycket förlåtelse. Herren vill ge dig mycket nåd. Stäng av den här datorn och sluta titta på och surfa på porrsidorna Stäng av de här hemska tv-programmen som du ser och börja söka dig till Guds tjänare och tjänarinnor Läs skriften, läs Ordet och be till honom och han skall ge dig mycket nåd, välsignelse, förlåtelse och upprättelse Herren vill använda dig till att hela de sjuka, till att kasta ut demonerna Han vill använda dig till att du ska vara hans mun, att gå ut och predika om Jesus Kristus vad betyder det? Är det? Betyder det en dans på rosor? Nej min vän, inte en dans på rosor. Det betyder svårigheter, prövningar och motstånd. Men det är saligt, halleluja, att få lida för Jesu Kristi skull, halleluja. Han kommer snart igen med lön till dig och mig. Det är slut nu, du som sitter där i ditt hus och ditt hem, du som har vuxit upp i pingströrelsen eller i någon annan frikyrkoförsamling eller någon någon av de traditionella kyrkorna. Res dig upp och ta din tro på allvar! Detta är tiden som du ska resa dig upp omvända omvänd dig idag. Idag är frälsningens dag! Om du fortsätter att leva på det där sättet som du har gjort så går du evigt förlorad! Inte därför att Gud vill det, utan därför att du har valt att träda in på en väg som är felaktig. Måtte Herren Herren komma över dig just nu med sin Ande och väcka dig och, och, och göra så att dina blinda ögon får se. Låt den heliga ande salva få smörja dina ögon så att du kan se. Herre, att du ska komma till Herren och köpa guld som är renat i eld och få nya kläder på dig. Vänd om ifrån din ljumhet. Kära vän, jag säger dig i kärlek, inte för en dö dömande attityd. Jag har varit blind, jag har varit ljum, jag har förlorat min första kärlek många gånger. Men varje gång jag kommer nära Herren så sätter han mig i brand igen. Han fyller mig med sin heliga Ande, och han drar mig till Ordet och han drar mig till församlingsgemenskapen. Min vän, du känner att du är ensam. Du sitter där och säger att jag är så ensam. Nej, du är inte ensam, min vän! Du har Jesus. Och har vi honom så frågar vi inte efter någonting annat. Allt annat över Jesus är bonus, halleluja! Så du behöver inte känna dig ensam och övergiven, för Jesus är med dig. Du behöver inte känna så. Och du ska bara be och tjäna honom. Och Herren kommer att leda dig. Du måste förtrösta på honom. Han vill väl signa dig. Klaga inte inför här. Jag vet att jag klagar också min vän. Jag klagar och jag knorrar och jag, jag är arg. Ibland så blir jag förtvivlad, därför att man, man ser detta avfall. Men kom nära Herren. Vi behöver komma tillsammans som bröder och systrar trösta varandra, uppmuntra varandra, styrka varandra i vår tro och ha gemenskap. Herren ska välsigna dig. Om du kommer till honom så ska han skänka dig rik välsignelse. Han ska låta sin eld få börja brinna i ditt hjärta. Han ska smörja dig med sin olja så att du får tillbaka den första kärleken. Halleluja! Och ljumhet och synd och värd får fara iväg i Jesu namn. Halleluja! Nu ska vi be, vi ska be för våra är ja, precis, i Jesu namn. Ja, det står här. Amen. Vi ska be för alla vaccinerade, ja precis. Vi ska be för alla människor, står det i Bibeln. Inklusive alla vaccinerade människor. Linda Ludvigsson. Min astma har ställt till det och vill ha förbön för att må bra igen. Okej, okay. Jag vet att Satan fått mig att må sämre och vill ha mer beskydd från den heliga ande, Jesus och Gudfadern. Halleluja, vi ska be för din astma i Jesu namn. Det ska vi göra. Tack fader. Tack fader. Kjell Himmichson, jag vill ha förbön för mig och min son Jonathan som har fått feber. Oj, oh, ja. Vi ska be för dig, Kjell. det ska vi göra i Jesu namn. Det ska vi göra i Jesu Kristi namn. Lyssna väldigt noga på det här vad jag säger till dig nu. Fruktan, Lyssna, nu, nu vill jag att ni ska höra på det här, det är väldigt viktigt. Det vi är rädda för när vi fruktar, de flesta av oss vill inte erkänna att vi är rädda, men det som vi fruktar, när vi fruktar, då öppnar vi en dörr för fienden till att kunna slå oss. En del av oss är rädda för det, andra är rädda för det, andra är rädda för det. Frukta inte, för Herren är med dig. Frukta inte, för Herren är med dig. Och När du inte fruktar utan du bara tackar Gud för situationen då får du också ett beskydd av honom. Men om vi fruktar, då öppnar vi en dörr för Satan till att slå oss med olika problem och svårigheter. Så frukta inte, älskade vänner. Herren är med dig och ingenting ska, inget vapen som smids emot dig om du vandrar i, i Herrens ljus och är i Herrens vilja så kan inget vapen som smids emot dig ha någon framgång. Om pesten kommer flygande mot oss så ska det inte slås. Salm 91. Vi kan vila trygga i denna Herrens kärleksomsorg. Vi ber för er alla. Johan Kullberg, be för min kusin som inte mår så bra, problem med psyket. Han heter Johan i Jesu Kristi Ja, vi ska be för dig. Anledningen till att man har problem med psyket, min vän och det kan jag säga till er alla, det är många gånger det att man har eh, Psyket är egentligen det är vår själ. Psychikos, eller psyche på grekiska, det är vår själ. Själen består av tanke, känsla och vilja. Och när man mår dåligt i själen så är det på grund av att man, man har öppnat sig för någonting. Antingen de, destruktiva, negativa tankar. Och de här, det, är, det är tankarna som styr oss. Ja, det är som du tänker det, det kommer du göra så att säga. Och om vi tänker negativt och mörka tankar då blir man deprimerad och uppgiven och förtvivlad. Man kan få tvångstankar, fienden vill attackera oss i vårt sinne. Men då har vi ett löfte, kära vänner, då ska vi läsa. Har vi ett löfte i första... Hur ska jag säga, först, jag inte var här, I första... I första Petrusbrevet kapitel 2. Lyssna du, säger det. kan du läsa till, till alla? Eller ni kan ha, det står så här, ni var, vils, eh, ni var som vilsegångna får. Men nu har ni vänt tillbaka till era själars, era själars hede och vårdare. Jesus är våra själars vårdare. Jesus är vår själavårdare. Det betyder att Själen, det är psyket står det, psyke. Han är våran psykvårdare står det där i grekiskan egentligen. Psyke, psykvårdare. Och eh, det är ju så fantastiskt detta att eh, Jesus är mästare till att hela människor som har problem med psyket. Men då måste man också lära sig vissa man måste lära sig vissa eh, lagar, andliga lagar och glöm inte det här och det är oftast det här som de, må, många som har psykiska problem har miss, missat lyssna nu väldigt noga biblisk psykologi det är så här. alla tankar som du inte vill tänka vare sig de är goda eller onda kommer inte från dig en gång till upprepar jag mig alla tankar som du inte vill tänka kommer inte från dig alla tankar som du vill tänka, som du säger att det här tänker jag, det här vill jag och så vidare det är från dig okej, okay, men de tankar som surrar i vår kola då, eller vår, vårt sinne, vår själ och psyke som inte, som inte jag vill ha där, var kommer de ifrån? jo, om de är positiva och kärleksfulla och goda och milda, då kommer de från Gud men om de är destruktiva, tvingande, plågande, jobbiga, då kommer de från fienden. Och det som människor som inte har förstått, det är att de har... De som, och det här har jag alltså, jag, jag talar inte utifrån någon slags intellektuell kunskap som jag bara har, utan det här är erfarenhetsmässigt. Jag har sett schizofrena människor bli fria när de praktiserar de här lagarna. Hör du vad jag sa? Schizofrena människor som sitter inlåsta på psyket, på rättspsyk har jag sett befriade när de ödmjukar sig och följer den här bibliska principen. Och det är så här, Bibeln säger, Jesus säger så här, det räcker med att du tänker en ond tanke så har du syndat inför Gud. Om du tänker att du vill hoppa i säng med någon annans hustru eller någon annans man, då bedriver du äktenskapsbrott. Så nyckeln till en lärljungaskap är att vi kont lär kontrollera våra tankar så att vi inte tillåter onda syndiga tankar komma upp i vårt sinne. Tanke och hjärta är ett enligt Bibeln. Det Jesus säger att utifrån hjärtat kommer de onda tankarna. Så hjärta och tanka är, tankarna är ett, synonymer. Och då är det så här att vi måste lära oss då att jag vill inte tänka negativa tankar. Jag vill inte tänka det är precis tankar. Jag vill inte tänka... det finns, det finns du vet, Tankarna som bara går så här... En del människor kan inte få någon frida för att deras tankar bara går. går, går. När de ska gå, gå och lägga sig på sängen, så, så, så bara snurrar i kolan på dem. Och tankar. Och de följer med De tror att det där är SINA tankar. Nej, nej, nej! Du säger i Jesu namn så binder jag upp alla tankar! I Jesu namn, för min under Kristi lydnad. Och så kan man då be om förlåtelse för att man har tänkt destruktiva självdestruktiva tankar och destruktiva tankar om andra. När vi bekänner sig som synd så säger man “Fader, förlåt mig”. Och du kan också ha pratat med de här tankarna. De här tankarna... Det är egentligen demoniska makter som det handlar om. Och de vill komma och föra en dialog. Så många kristna, eller många människor, har omedvetet faktiskt haft en dialog med de här tankarna. Och då är man egentligen en spiritist alltså. Man håller på med spiritism, eller talar med andar och så vidare. Så drar man på sig mycket, mycket förbannelse och svårigheter. Jag pratade precis med en schizofren man, han var mycket svårt sjuk. Och jag undervisade honom om detta och sa till honom Men vadå, det är ju mina vänner ju! Jag. jag har ju ingen annan! Ja, ah, just det, du får välja. Vill du vara polare med de här andarna som du talar med? För han, han hade blivit liksom en slags... Han hade börjat kanalisera de här andarna, så alltså de började tala genom honom så fick han budskap och så vidare. Så det där är synd, så får man inte hålla på. Men det börjar liksom lite, i början så blir det lite sådär det försiktigt som fienden kommer, så blir det mer och mer och mer och mer bundenhet. Min vän, Jesus är vår psykvårdare. Första Petrusbrevet 2, vers 25. Han är våra själars, våra psyk, psykvårdare. Och han är den som säger, bekänn dina tankar som synd, be om förlåtelse för att du har tänkt de här tankarna. Så här, det här kan du, om du inte har det här problemet så kan du berätta det till andra på ett visligt sätt. Be om förlåtelse för att du har haft tänkt de här tankarna och så vidare. Be om rening i Jesu blod och, och, och be om förlåtelse. Sen när du då får du förlåtelse. Jag minns en man som jag pratade med det här om, han var schizofren och före detta heroinist. Och, han var mycket svårt sjuk. Han hade fyra stycken speciella röster, eller demoner, som kom till honom. En, det var en kvinna som kom, alltså en demonkvinna som var utsedd i en kvinna, utklädd i en kvinna som kom och de hade sex tillsammans i anden. Ursäkta om jag talar, jag talar inte till småbarn, jag talar till vuxna. Det var den första manifestationen av demonen som kom. Den här makten hade umgänge med honom, sexuellt umgänge. En annan var en röst som, som hela tiden svor och förbannade. En annan röst skrattade hela tiden. <laughs> 24–7 bara... <laughs> så det är sataniskt, demoniskt. Så var det en annan röst, och tror jag sjöng en sång. Och han som så kom till mig så sa Snälla hjälp mig, jag håller på att förgås. Jag sa men du, gör så här. be om förlåtelse för att du har pratat och haft de här som dina vänner. Och Han bekände sin synd och omvände sig och gjorde bättring. Jag bad för honom ringde efter två veckor, om ni minns inte ifall det var två eller tre veckor. Så pratade jag med honom och han sa att du jag har, haft, jag har inte hört en enda röst, han, på två eller tre veckor. Men sen, sa han, han var ensam, deprimerad. Och så kommer djävulen, då blev han prövad. Och då kom Satan i form av den här kvinnan då. Som ville ha umgänge med honom då, sexuellt umgänge. Och då öppnade han sig och sa han ja. Sen var han tillbaka i helvetet igen. Plågorna. Men Jesus är barmhärtig, det går att bli fri. Så, men, men vi får, inte, vi får liksom inte öppna upp oss för det där igen. Ursäkta om jag säger såna saker, Ni kan en del blir lite skrämda och tror att jag är galen. Men, men det, det här är, folk blir helade, folk blir befriade. Därför att Gud, han är vår själavårdare. Det finns inga hopplösa fall. Det finns inga hopplösa fall. Okej, okay, vi ska be i Jesu namn. Så du ska ta hand om din kusin och be för honom och, och, och vittna för honom om vikten och det här med tankar i Jesu namn. Be gärna om frälsning för min dotter och min jordiska familj samt tre av mina bästa vänner, Karina, Asto och Elina. Ska vi göra Anna Cecilia, be för min kollega Katrin som jag ska luncha med på tisdag. Att hon kan ta emot det som jag vill vittna om, hur Gud den i mina ögon, hon är med i en ja men det ska vi be dig för i Jesu namn. Be att min trötthet försvinner och att jag får tillbaka lukt och smak, ja, det ska vi be dig för i Jesu namn. Detta är en satanisk eh, eh, liksom del av den här coronasjukdomen. Eh, det är att man förlorar lukten och, och smaken och, och så vidare. Sen har ju du andra saker som du känner, men vi ska be för dig Cecilia. ska vi Anna Cecilia. Mr Gren, be för Fredrik och Jana i Göteborg. Det ska vi göra. Ska be för Fredrik ska be och Jana. Har du talat med dem, bröder. Fortsätt att vittna för dem. I Jesu namn. Patrik W. Be för min mor som har mycket ont i sin fot till den nivå att hon inte längre kan gå. Oj! Är hon här inne på nätet? Be om helande i Jesu namn. Be över att inte Satan sår in otro när hon blir helad. Ja, jag skulle vilja önska att du skulle säga till henne att Patrik ska får komma in här så skulle vi be för hennes fot, Jesus. Mr Green, de längtar efter att få umgås med Jesus men vet inte vart de ska gå. Ja. Vi ska be för dem. Vi ska verkligen be för Jana och Fredrik. Jesper, be för alla som kämpar med psykisk ohälsa och drogmissbruk. Be för att det vill testa Jesus istället för att fly, amen det stämmer, Jesus ger frid, halleluja, Jesus är herrens herre och konungens konung, det stämmer. Det ska vi bedja för i Jesu namn. la att hel den, att den här sjukdomen jag lider av läker ut så fort som möjligt, ja det ska vi bedja om i Jesu namn. Amen. I Jesu namn. Kom ihåg, fruktan, fruktan för att bli sjuk, fruktan för någonting gör så att du öppnar dig. Kolla, lyssna på det här nu, Ulla Hed, det här är ett budskap till dig nu från Herren. Om du går in i ringen och ska utgå en, en boxningsmatch eller en fight, en mma fight om du har fruktan i ditt liv då kommer du bli besegrad, du kommer bli knockad. Om du går och möter ett lejon, om du fruktar så kommer lejonet käka upp det, men om du inte fruktar, fruktar för det då kan du driva bort det. Har du sett den här bilden på den här mannen som kliver framför en stor elefantkjur. Han går fram, och han har ingen fruktan, han står bara där lugn och elefanten hela tiden testar, en stor elefant. Ett misstag och han är död, den här mannen. Men elefanten prövar, finns det någon fruktan här? Finns det någon fruktan? Men elefanten känner den här mannen fruktar inte, tvärtom, han är frimodig. Och så viftar han med sin stav lite grann, så springer den där stora 10 15 to el tons elefanten iväg med svansen mellan benen. Syster, du ska trampa sjukdom under dina fötter, du, du kommer inte bli påverkad av det här. Håll fast! Frukta inte, no fear! Du kan inte gå in i striden och frukta, Frukta är en andemans! Okej, vi ska inte vara dåraktiga, man går inte och ställer sig framför en bil som kommer, då kliver man av. Man, man säger inte så här att Hej, jag fruktar inte. Det är det fel. Men i, i kampen mot fienden, i kampen mot sjukdomar, i kampen så ska du inte frukta. För om du fruktar då öppnar du dörren för nederlag och då kan fienden slå dig Men om du håller ut, då kommer inte den här sjukdomen att drabba dig syster. Var väl i Jesu namn, halleluja. Vi ska be för det. Patrik, Be gärna för mina ögon. Också be om helande från all, alla syn, allt synfel. Jesus vill och, och han förmår. Amen. Ja, det ska vi göra. För vårt land ska vi be. Ulla, det stämmer. Kom till vattnet. Detta är precis vad jag behöver höra. Amen. Gud sinner. dig. Kom till Här Herren vare med dig. Anton, kalla den demoniska besatt. Anton kallar det demoniskt besatt. Schizofreni ni är, är var världen lurar oss att det är ja, jo, det är så, det är demoniskt, det är demoniskt schizofreni, det är röster, det är alltså andar som talar och jag har fått be för många som har det problemet men det är inte alla som vill bli fria för det demonerna många gånger är våra vänner och vi måste avse oss dem, då blir du helt fri. Bekänn din synd att du haft dem som vänner, be om förlåtelse, be om rening och sen står du emot dem. Du kan inte stå emot fienden om du inte har bekänt det som synd. Men Du kan stå emot dem i Jesu namn, då kommer de lämna dig sen. Emanuel Sarhangi, be för mig. Ja, det ska vi göra. Är det något speciellt, Emanuel, som vi ska be för? Jag har tappat tron, tröttnar på allt. Okej, okay. Emanuel Sarhangi, hur kan du tappa tron? Vet du varför du har tappat tron? Nu ska jag säga, nu ska jag säga till varför du har tappat tron. Du har tappat tron därför att du har tappat relationen med Jesus. Och du ser på dina omständigheter och du ser fel och brister hos kristna människor och de som säger att de har tron. Sen har du börjat njuta av, av världen också. Du har börjat njuta av världen och du kan inte vandra med en fot i världen och du kan inte vandra med en fot i Guds rike. Jesus vill ha hela ditt hjärta. Min vän, du ska få tillbaka tron om du kommer till honom och säger Herre, förlåt mig min synd, rena mig Herre, kom till mig. När du förlåter alla de som har behandlat dig illa som är kristna, när du förlåter alla dem och inte tittar på deras fel och brister. Utan att nu istället säger Jesus, jag, nu tänker jag inte se på andras fel och brister. Nu tänker jag lyfta blicken och se på dig. Och jag har ett ord till dig Emanuel, här. här kommer här, ordet från Herren. Det här flashade till i mitt sinne just nu, så jag ska ge det för det. Det står så här. Tänk på honom, på Jesus. Tänk på honom som har uthärdat en sådan för från syndare, så att ni inte tröttnar och förlorar modet. Du har tröttnat och förlorat modet därför att du inte har tänkt på Jesus. Du har inte läst hans ord. Du har inte vandrat i lydnad för hans ord. Du har sett på andra omständigheter. Du har sett på andras fel och brister. Men Jesus vill ge dig nåd. Han vill ge dig välsignelse och frälsning. Kom till honom, kära vän, Emanuel, och be för honom. Omvänd dig från din synd, och Herren ska ge dig mycket nåd och förlåtelse. Ulla, pröva dig själv. Konstigt att jag inte känner någon som helst rädsla för något. Lyssna nu. Jag säger så här. Den som inte är rädd. Jag är rädd nästan hela tiden. Alla, alla är vi rädda för någonting. Paulus var rädd. Paulus säger så här när han säger till 1 Korinthierbreet kapitel 2, vers 1-5. När jag kom till er bröder så var det inte med förkrossande vältalighet och vishet jag förkunnade Guds hemlighet för er. Den jag ville veta av när jag var bland er det var Jesus Kristus, han som korsfäst. Jag var svag, jag var rädd. Jag var full av ängslan. Paulus var den modigaste människa, den modigaste av dem alla. Ändå kände han rädsla. Ja, ändå kände han rädsla. Som min vän, vi är ibland rädda, men vi kan, ibland så förstår vi inte att det är rädsla. Men det viktiga är att vi är rädda. Vi, det är, bara jag vi är rädda för alla Vi är rädda för vaccin, till exempel när folk tar vacciner. Och, och Vi är rädda för att de... de vad heter det här? sprider sådana här vaccinproteiner, spikeproteiner, vi är rädda för olika saker. Vi ska inte vara rädda för det. Vi ska bara säga inget av det där ska träffa mig i Jesu namn. Jag, i Jesu namn, Satan kan inte röra mig, synden får inte röra mig, ingen människa kan röra mig. Men precis som du säger Ulla Hel, Gud fruktar jag, halleluja, amen. Amen, amen. Gud välsigne er kära vänner. Ja, då ber vi i Jesu namn. Fader i himlen, i Jesu Kristi, Nasaréns namn. Eh, vi ber, Linda. Proklamera att du är helad genom Jesus sår. Proklamera att du är helad genom Jesus sår. Jesaja 53, vers 4 och 5 säger att vi är helade genom Jesus sår. Proklamera detta så ber vi för dig. Fader i himlen, i Jesu namn. Vi ber för Linda just nu, Herre. Tack för att du har henne. Tack för att hon är din, Herre. Tack för att hon tillhör dig, Herre. Vi befaller i Jesu Kristi namn, astma, att lämna henne i Jesu namn. Vi befaller astma, att i Jesu namn lämna hennes lungor, lämna hennes luftrör. I Jesu Kristi, Nazarens namn binder vi upp den här astman. Befaller henne att försvinna i Jesu namn. Tack för helande som kommer, Linda just nu, Herre. Jag vill passa på att be för Kjell också, Fader. Ta hand om Kjell och Jonathan som ligger, har feber, Herre. Vi ber, kom över Kjell. Kom med din heligandes kraft, Herre. Kom med din heligandes kraft och ta bort feber, Herre. Res dem upp. Vi befaller all sjukdom att lämna Jesus i Jesu Kristi namn. Styrka och kraft kommer över Sheila och Jonathan Herre. Kom över hela familjen i Jesus Kristi, Nazarens namn. Tack för att vi ber för Ulla Hel också, tar vi in också, Herre. Tack för att du välsignar henne och helar henne just nu. Vi befaller deras kroppar att vara fullständigt helade, fullständigt helade just nu, Herre. All Sjukdom ska få ge vika i Jesu namn. Ingen pest som flyger, ingen pil som flyger på dagen eller pest som går fram på dagen eller farsoten som ödelägger vid middagens ljus. Ingenting ska träffa Ulla Hel, Shail eller Linda. Jesu namn vi ber, vi är helade genom dina sår, halleluja. Så ber vi för den här kusinen till Johan. här Vi ber om att du ska hjälpa Johan, Kullbergs kusin, att få komma in här och få lyssna på undervisning. Herre. Hela honom, herre. Du som Låt honom få komma till dig, du som är så nådig och barmhärtig. Herre. Mot, du som helar och vårdar och sj de sjuka som ingen annan, Herre. Jag ber i Jesu namn, hela denna kusin herre, från psykisk sjukdom, depression och mörker, hopplöshet. kan. med ditt ljus, och din kärlek och din nåd till mig, i Jesu namn. Jag hoppas att ni inte missförstår mig nu. här, Jag menar inte så att, att alla behöver vara rädda. Liksom, så där, alltså, jag menar inte att är man inte rädd så är man inte rädd men ofta så är man ibland omedveten om sin rädsla. Jag har träffat folk som är jätterädda, men de säger att jag är inte rädd. Jag är inte rädd. Men i själva verket är de rädda, så det gäller att man prövar sig. Men är man inte rädd, så halleluja! Då är det ingen fara. Då går man vidare. Då vinner man seger. Fader, vi ber Jesus i Jesu Kristi, nasareens, namn för Sandra Hobbiger och hennes eh, jordiska familj. Vi ber för morfar, syster kommer din heligandes kraft över dem, fräls dem, föd dem på nytt, upprätta dem, här. välsigna möt dem, här. sen goda kristna människor i deras väg. Och så ser du Sandras goda vänner också. Eh, vad heter de? Karina Asto och Elin, här. Kommer med frälsning till dem, här. Du ser hur de... Låt dem få bli dina lärjungar i Jesu namn. Ta hand om Anna Cecilia också som ska åka in och träffa och luncha med sin Eh, sin kollega som är med i väl Välsigna Anna Cecilia, ge henne visdom Herre. låt henne få säga de rätta orden till denna kvinna. Möt henne, förnya henne. dra henne närmare dig, i Jesu namn. Jag prisade väl välsigna dem här i Jesu namn. Ta hand om eh, Anna Cecilia också, ge henne Herre. I Jesu namn, som, nu, nu i Jesu namn, vi binder bara den här covid-sjukdomen som har orsakat eh, att hon inte känner lukt eller smak. Vi binder upp den här Jesu Kristi namn. Kom vi i Jesu namn. Vi hädan ifrån vår syster. Och vi ber om fullkomligt helande just nu. Ta bort trötthet. Hela från Emmas. I Jesu Kristi namn, Herre. Du har sagt be och ni ska få. Och vi ber, Herre. Vi gör som ditt ord säger, halleluja. Och vi får erfara det som ditt ord säger, i Jesu namn. Halleluja. Amen, Mr Gellfader. Vi ber i Jesu namn för Fredrik och Jana, Herre från Göteborg, här Kom och fräls dem, här möt dem, här Låt dem få gå dopets väg. Låt dem få träffa goda kristna människor, här Tack för att de kan få komma hit upp, här kanske upp till Stockholm hälsa på så vi ska samtala med dem, här Döpa dem om de inte döpta, i Jesu namn, Herre. Välsignad gren, här så att han kan få vara ett ljus och ett vittne för dem, i Jesu namn, här Patrik Fader, vi ber i Jesu namn för Patriks mor just nu. Vi ber för hennes fot, Herre. Hon kan inte gå, Herre. Vi ber i Jesu namn. Hela henne fullständigt, just nu. Läk detta, detta sår, Herre. Hela henne just nu. Vi befaller smärta att lämna hennes fot, i Jesu namn. Vi befaller smärta att lämna hennes fot, just nu, i Jesu namn. Tack för att hon får bli helad just nu. Välsigna hennes Patriks mod. Ta hand om Patricks ögon, Herre. O oh, Herre, jag ber om helande för Patrik, Herre. Låt honom få se, Herre. Låt hans ögon få bli helade. Vi befaller i Jesu namn, vi talar till ögonen, och vi befaller. Att se klart och tydligt nu, i Jesu namn. Herre, förbarmade Jesu namn. Välsigna Patrik. Vi ber också för Jesu här. alla som mår psykiskt dåligt. Du ser, det är så många som mår psykiskt dåligt. Älskade Fader, kom i helande, Herre. Du är den som, har, som kan ge oss upprättelse och helande, Herre. Vi ber att vi ska få träffa människor, Herre och vittna om Dig, att han kan få komma till Dig och Du ska läka hela deras sår och upprätta dem i Jesu underbara namn, halleluja, i Jesu namn. Vi ber för vårt land, Herre, du säger alla Hells här. Herre. Vi måste be för vårt land, Herre. Vi ber för regeringen, Herre. Kom med din heliga Andes kraft över alla ministrar, Herre. Låt din heliga Ande få lysa upp deras sinnen så att de ser eh, klart och tydligt så att de förstår vilka beslut de ska ta. Låt dem inte få följa politiskt korrekta eh, beslut som bara bygger på fruktan och rädsla utan låt dem få ta rätta, riktiga, goda beslut som bygger på ditt ord, Herre. Vi ber för försvaret, Herre. Låt inte Sveriges försvar få rusta ner. Vi behöver det enligt ditt eget ord, Herre. I Roman 13 Överheten bär svärdet i sin hand. Överheten i Sverige har inget svärd längre, Herre. Vi har träpåkar, Herre. Och, och vi ska ha svärd som, som, som skyddar oss ifrån onda länder och onda krafter. Ditt ord säger att vi ska inte hålla på och strida. Och jag, vill, jag är pacifist, men herre, jag ber för överheten, att, de ska få, att vi ska få ett försvar som kan skydda vårt land, Jesus, från onda eh, krafter och andra länder. som är onda. Jag ber i Jesu namn för polisen, Herre. Kom över polisen också, Herre. Låt din heliga Ande få komma över dem, här. Hjälp dem att också... och Jag ber för både militär och polis, att allt det här med politiska korrekta saker, här, att sådana här dravel ska få ge vika och att de ska få vara polis. Och de, Polisen ska hedra alla rättfärdiga, goda medborgare och straffa dem som gör onda. På samma sätt så ska militären skydda från yttre hot, här i Jesu namn. Jag tackar dig för att du vill signa den blivande statsministern. Låt det få bli en den som är man efter ditt eget hjärta, Jesu Kristi underbara namn. Vi ber om välsignelse över alla andra eh, eh, i riksdagen. Låt dem få enast i kärlek och ta rättfärdiga, riktiga, goda beslut. som bygger på ditt ord herre. Jag ber för skattepengarna, att politikerna inte ska få vara eh, uh, slösande med våra skattemedel som folk arbetar och betalar skatt för. Herre. Jag ber för att pensionärer ska få, få... De har jobbat och betalat skatt hela sitt liv. De ska få en rättfärdig en lön. En rättfärdig pension, här. De ska inte bara bli, bli behandlade som smuts. Nej. Och folk som inte har betalat in i skattesystemet ska inte kunna få det. Få det liksom, tjäna en massa 30 000 kronor herre, på, om de inte liksom har gjort rätt för sig. Sen ber jag om att kyrkan och andra ska få vara barmhärtiga mot folk som inte har några pengar. Eller hemlösa, fattiga, de som inte har något. Hade, hjälp oss att hjälpa i Jesu namn. Vi ber för Emanuel också. Herre, hjälp dem Fader. Du ser, det är inte lätt i denna tid, det är en strid vi har att utkämpa. Jag ber för att demonen ska få komma tillbaka till dig. Han ska inte se på andra kristna som har svikit. Han ska inte se på församlingen som, är så, som, som han tycker är en hycklare och andra kanske som har behandlat honom fel. Herre, och du ska hjälpa honom att vandra i lydnad för dig, komma tillbaka till dig. Om alla andra lämnar dig så ska han följa dig, Herre och han ska lämna världen och han ska lämna synden och han ska lämna Satan och komma tillbaka till dig, Herre. Fyll honom med din helige Andes kraft just nu. Möt honom välsignelse. Tack för att du älskar honom. Tack för att du vill läka hans sår och förlåta hans synder och upprätta honom med glädje och fröjd. I Jesu namn vi ber, Amen. Vi ber för Elin också, Fader att du ska hela hennes knä. Du ser att hon har ett medfött fel, här. Hela och läk detta i Jesu namn, här. Lägg dina sårmärkta händer på henne, Jesus Kristi underbara namn. Amen. Vänner, vi lyssnar på en sång här och så ska vi gå in och lyssna på predikan, halleluja. Jag förundras av din kärlek och din godhet emot mig Du Your yeah. yeah. Jag eh, skulle vilja lyssna på en sång här faktiskt som är väldigt fin. Är, det är Cast, oj. Casting Crown som har, som har eh, eh, skrivit den faktiskt. Jag har glömt bort låttiteln. Jag fick den till mig men nej, jag kommer inte ihåg hur den hette. Here I come heter den. Så, jag ska bara kolla. Here I go again, så hette den ja, precis. Vi ska ta och lyssna på den här. Jag tror att det ska vara den här. Vi tar och lyssnar på den här sången också. Jag tror att det ska vara den här. Lyssna på texten. Den är väldigt stark den här texten. Lyssna på den. Father, hear my prayer. I need the perfect words, words that He will hear and know the straight from you. I don't know what to say, I only know it hurts to see my only friend slowly fade away. So maybe this time I'll speak the words of life with your fire and that old familiar fear Is tearing at my word What am I so afraid of? Cause here I go again Talking about the rain And mulling over things That won't live past today And as I dance around the truth Time is not answering This might be my last chance To tell it Son, if he will just believe, he will never die. But how then will he know? But he has never heard, Lord, he has never seen mirrored in my life. So maybe this time I'll speak a word of light with your fire in my eyes. But that, oh. It's tearing at my words, what am I so afraid of? Cause here I go again, talking about the rain, and mulling over things that won't live past today, and as I dance around the truth, time is not his friend, this might be my last chance to tell him that you love him, but here I go again. Det var en fin sång det där. Det var inte den sången jag sö sökte efter. Men, <laughs> men i vilket fall som helst. Den här sången handlar om att vi ska vara frimodiga. Det var lite hårdare, men okej. Okay. Det blir som det blir. Den här sången handlar om att vi ska... Amen. Tack för förbön, kära vänner. Det handlar om att vi ska vara frimodiga att berätta om Jesus för våra nära och kära. För kanske det är så att de kanske inte har så långt kvar, man vet aldrig. Vi har inte fått löfte bara att leva hur länge som helst. Så var frimodig och berätta om Jesus. Var frimodig och berätta om Jesus. Och frukta inte. Frukta inte. Utan berätta om Jesus kärlek, om Jesu nåd till människor. Uh. Man plågas sådant, människor där ute i världen, man plågas av fruktan och ångest och psykisk ohälsa och förtvivlan. Och... Berätta om Jesus för dina nära och kära, var inte rädd. Förkunna budskapet, nådens evangelium. Tron kommer av hörandet, min vän. Hörandet av Kristi ord, Roma 10, vers 17. Var frimodiga, kära vänner. Amen. Jag tar emot helande Jesu Kristi namn. Amen. amen. Amen, Ja, det var den här texten om att det handlar om en kille som vaknar upp och som lever i syndens slaveri och han vaknar upp och för att möta en dag till i ångest och missbruk och misär. Jag kommer inte riktigt ihåg vad den heter. Halleluja vänner, vi ska göra så att vi ska studera Guds ord. Vi går in i The word of God. Och idag blir det, förstår du, idag blir det spännande. Ni får be för mig. Det blir mycket. Jag vill verkligen att ni ska studera det här för det är ett viktigt, viktigt viktigt. Ähm, bibelstudium. Äh, det är mycket, mycket viktigt att vi känner till de här sanningarna. Och jag hoppas att det kan sprida sig också på nätet för det råder en stor förvirring i just i den här frågan. Äh, jag vet att jag har undervisat om det här. Ni som har varit och lyssnat på mig mycket, ni, ni har hört det här. Jag tror inte att jag har en direkt sådär, en Direkt undervisning om det här på, på, på nätet, på pastorskanalen. Sådär. Kan hända, men vi kör en gång till i alla fall. Jag känner att det var någonting som jag ville tala om idag. Och det handlar om att det är många, många, många kristna. Och nu talar jag om hundratals miljoner kristna som har fått en felaktig förståelse och en felaktig undervisning om tusenårsriket. Vad är tusenårsriket? Många av er kanske är nya, ni vet inte ens vad tusenårsriket är för någonting, men jag ska förkunna. Det är så här, undervisningen som sker inom pingströrelsen idag och baptistkyrkan pinsamfundet, baptistkyrkan och i många andra sammanhang. Den säger så här. Och, och låt mig få säga så här. Jag börjar med att säga. Det finns några riktiga villfarelser som sprider sig bland de kristna. Och de här villfarelserna sprider sig många gånger bland kristna just därför att man fruktar, man är rädd. Nu är det inte alla som är rädda. Eh, men de många, många människor är rädda. Och då har man, jag menar katolska kyrkan vet vi det är total villfarelse. Men i katolska kyrkan så har man en lärare och en undervisning som har kommit som kallas för skärselden, känner ni till det? Skärselden, ser man så här att jag menar så, var man bara döpt i katolska kyrkan och levde man inte för Gud så kom man då i skärselden i 400-500 år 500 år eller vad det nu är. Så får man plågas där ett tag, sen blir man frälst. Det, det är en satanisk lögn! För Bibeln säger att har man väl kommit till en brinnande platsen efter döden så kan man inte komma därifrån. Och, och därför att man, för att man ska kunna komma därifrån så måste man få försoning och då har katolska kyrkan hittat på att man kan, göra, att man kan betala pengar till kyrkan för att man köper olika saker och för att göra det lättare för en del människor som är i skärselden. Det är fullständigt helt obiblisk satanisk lära. Men den kommer, ifrån, den kommer ifrån en fruktan i människors liv. Ångesten för att man ska behöva lida. Att det ska bli en separation som är av evighet, det vill vi inte ha. Och därför ljuger vi för oss själva. Men kolla, Gud vill inte ha någon separation för oss i evighet. Han vill inte att någon endaste människa ska komma till, till helvetet. Men du måste ha en, någon som försonar din synd. Och om du inte vill ha Jesus i det här livet då vill du inte heller ha Jesus efter livet. Och om du inte har en försonare och en frälsare i det här livet så kommer du inte heller få försonare och frälsare i nästa liv, alltså i livet efter den här, döden. Och Det är därför som det blir en evig separation. De som har en frälsare och tror på Jesus och de som vill att Guds vilja ska ske, de kommer till himlen. Men de som inte vill det, de kommer inte trivas i himlen och de vill inte till himlen, för att om man inte vill ha Jesus här då vill man inte ha Jesus där. Efter livet. Men den här falska fruktan och ångesten och Den här falska kärleken i människorna börjar hitta på såna här saker som skärselden och, och att det finns frälsning efter döden och så vidare. Ja, så finns det, en, det här är bland katoliker, men det finns bland baptister och även i, bland lutheraner och andra. De, de säger att Nämen, en gång frälst, alltid frälst. Ja, men jag har blivit frälst, jag kan aldrig förlora min frälsning. Så jag, har, jag har hört fullständigt galna sjuka, falska undervisningar som säger att man kan leva precis hur som helst som kristen och ändå behålla, behålla sin, sin frälsning. Va? Det är ungefär som de, de säger så här, tänk att när vi, när vi blir frälsta då blir vi Kristi brud, vi blir, hela församlingen är Kristi brud. Och de säger och har en undervisning om att bruden kan hora med världen, satan och synden och ändå stå och gifta sig med Jesus i himlen. Tror du att det lammet som blev slaktat, herrarnas herre, konungarnas konung, tror du att han ska ha en brud som är en hora? Lyssna, missförstå mig inte. Vi har alla varit horor. Vi har alla varit syndare. Vi har alla gått miste om härligheten från Gud. Vi har alla gjort fel. Vi har alla smutsiga. Men genom tron på Jesus så blir vi oskulder. Genom tron på Jesus blir vi förlåtna som om vi aldrig har syndat. Nåden och kärleken från Gud är så stor. Men om vi när vi har kommit i tro på Jesus börjar leva som en hora igen, ja då kan vi ju inte bli bruden för en Jesus kommer inte gifta sig med någon som har varit otrogen. Ja, vi kan falla i synd och, tvätta oss och rena oss i Lammets blod, ja det kan vi göra. Men vi kan inte be begå här, gå ut och hora med världen. Men det finns den här undervisningen bland baptister och andra, de ser som att en gång frälst, alltid frälst. Men Bibeln säger nej, så är det inte. Man kan faktiskt förlora sin frälsning. Och sen har du då nästa falska lära. Och den finns bland pingstvänner. Den är den som vi ska behandla lite grann idag. Och Det är den här falska, äckliga falska läran som är så så äcklig! Vet du. Och det här är ju alla ping. Jag har ju varit skyldig till att undervisa den villfarelsen. Och det är det här med att uppryckandet kommer före antikrists ankomst. Så vi ska besparas en sjuårsperiod. Och då säger man så här inom pingsrörelsen, Och vissa baptister så undervisar det också, att, att vedermödan det är en speciell period som är sju år, en sjuårsperiod. Och den där vi, den kristna församlingen och alla som tror på Jesus ska ryckas upp så vi besparas den prövningen, och så ska vi slippa gå igenom den eh, svårigheten. Och alla som lämnas kvar då, som inte har levt för Jesus de lämnas kvar och då får de lida igenom den här sjuårsperioden. Och sen efter den här sjuårsperioden kommer Jesus tillbaka med, med oss alla som har blivit uppryckta innan vedermödan. Så kommer han tillbaka, så regerar han från Jerusalem i tusen år. Och så går det en tusenårsperiod, och sen efter det så släpps Satan lös och så går vi in i evigheten. Va? Eller så kommer Armageddon och kriget. Så går vi i Detta är en total obiblisk falsk lära! Påhittade människotankar! Och jag ska bevisa er för det, för vi ska läsa Guds ord. Och det är det de här pingstvännerna inte gör, De läser inte Guds ord och de fattar inte idag. Men vi ska läsa Guds ord och vi ska studera vad Bibeln säger. Och så ska vi visa vad Bibeln klart och tydligt undervisar. Och så ska vi få en klar och rätt undervisning om detta så att vi kan få vara trygga och allting. Men då är det så här. Pingstvännerna de är så rädda för lidande. vet du. De åker omkring med sina bilar. De har blivit så välsignade av Herren. vet du. Och jag är ju pingstpastor. De har haft jobb och de har fina bilar, fina hus och de har stora bankkonton och allting. Och så bara säger de så här “Nej men vi ska inte behöva lida”. Nej, nej, det ska vi inte göra. Samtidigt som deras pingsbröder i andra länder som lever under islam får lida martyrium och blir misshandlade. De lever på andra ställen, och blir våldtagna, slagna. fruktansvärd. Västvärldens kristendom är många gånger en totalt korslös kristendom som är fullständigt förvriden en bortskämd... Kri, västvärldens kristna är många gånger som bortskämda barn till rika föräldrar som säger ”Jag vill ha en, en Ferrari, en Ferrari, en Porsche. och jag ska åka omkring på såna här privata flygplan för det är Gud som välsignar mig. En falsk överflödskristendom. En falsk kristendom som säger att kristna människor ska åka omkring med privata jaktflygplan, inte jaktflygplan, med privata flygplan och, och, och femstjärniga hotell och fina Mercedesbilar och sådana saker. Det är en falsk kristendom. Gud har inte gett oss löfte om att vi ska bara... Va, för att kunna åka i, i fina bilar och bo på femstjärniga lyxhotell och, och fina slott. Nej, Bibeln säger att Gud vill välsigna oss. Gud vill ta hand om dig. Gud vill skydda dig. Och han kommer att välsigna dig rikligt. Men om vi blir rika, då faller vi av ifrån Gud. För rikedomens lockelser, står det, den gör så att vi inte bär någon frukt. Markus 4 där. i. Vers 12, 13. Framöver. Kristendomen. Bibeln säger så här. Lyssna på det här. Jesus säger Ve er om man talar gott om er. Om man på allt sätt talar gott om er och välsignar er och, och talar gott. Och om du är populär. Ve er. För så var också de falska profeterna. Men välsignade är ni om man på allt sätt förtalar och ljuger om er och pratar illa om er, tänker illa om er Då är ni välsignade, för så gjorde man också om profeterna Så den här undervisningen om att vi ska ryckas upp innan vedermödan och ska slippa lida, den är fullständigt falsk alltså och jag tar en debatt med vem som helst. Säg till mig om det är någon pingstbroder som vill debattera, så kör vi en debatt om de här sakerna. Skicka fram era teologer, allihopa, om ni ifrågasätter. Jag vill gärna samtala med er. Och ni kan ringa mig och ni kan kontakta mig, så tar vi en debatt eh, online så att alla kan få, få vara med och lyssna. För det här är nånting som är väldigt mycket. Okej, okay, det är en felaktig undervisning alltså. om tusenårsriket den här tusenårsperioden. De har sagt så här att församlingen lever nu och när Jesus kommer tillbaka... Så Jesus, de här pingsvännerna, De säger att Jesus egentligen kommer tillbaka tre gånger. Eller alltså Jesus kommer till jorden tre gånger. Först kommer han då när han bringar försoning på korset. Sen kommer han på ett osynligt sätt på himlens mån och hämtar hem alla kristna under den här sjuårsperioden så att de slipper gå igenom vedermödans period. Sen kommer han ner på jorden en tredje gång och regerar från Jerusalem och då evangelien ska predikas. Och det går tusen år, sen ska Satan släppas lös för en kort tid. Och de läser Uppenbarelseboken på ett felaktigt sätt. Okej? Okay. Den som vill fördjupa sig lite grann i det här och så vill ta det lite lugnt, ni kan kolla på min undervisning om uppryckandet. Om uppryckandet. Ni kanske har sett den allihopa, men det är bra att man ändå på något sätt eh, fördjupar sig lite grann. Men vi ska tala och läsa några skriftställen Så jag ska visa er. I, det finns bara ett enda ställe i Bibeln som talar om tusenårsriket. Och det är i Uppenbarelseboken kapitel 20. Och som ni vet så kan man inte läsa Uppenbarelseboken på ett sätt som man läser de andra bibeltexterna i Nya testamentet eller i Gamla testamentet. Mycket, mycket utav eh, Uppenbarelsebokens undervisning handlar om att man ska förstå det på ett bildligt sätt. Men många utav de kristna och speciellt då Pingsvännen läser det här då, rent bokstavligt då, och tolkar in massa konstiga felaktigheter i det. Va? Ehm, och när vi läser då, vi ska gå till eh, jag ska säga, Vi ska gå till eh, Uppenbarelseboken. Kapitel 20. Nej förresten, vi ska inte göra det än. Vi ska läsa de här andra ställena först. Mm, sen ska vi gå till Uppenbarelseboken. Okej, okay, så so, so här måste vi förstå, lyssna nu väldigt noga på det här vad jag säger till er Uppenbarelseboken är inte en lärobok i den meningen att den kommer med någon lära som är ny. Nej, Uppenbarelseboken är en profetisk bok, det är en profetia. Det står i första kapitlet i Uppenbarelseboken. Det är en profetia. Och profetior de kommer inte med nya läror. Och framförallt så, så kommer de inte med någon lärare som mot som och vi kan inte tolka uppenbarelseboken på ett sätt så att det blir motstridigheter med de tidigare givna uppenbarelsen i Nya testamentet. Så vi får inte tolka uppenbarelseboken på ett sätt så att det blir motstridigheter, så att det blir konflikter med de andra lärorna i Nya testamentet. Är ni med? Låt oss läsa. Vi går en snabb genomgång kring, kring detta nu. Och Du som säger så här ”det här har jag hört”. Så kan du inte säga min vän. Du ska lyssna på vad Guds ord säger. Johannes 6 går ju till. Johannes 6. Och då läser vi några ställen Där johannes Evangeliet. Och då läser vi från vers 39. Jag ska se om ni är med här. Bra. Och då säger Jesus någonting så här. Och detta är hans vilja som har sänt mig. Att jag inte ska låta någon gå förlorad av dem som han har gett mig. Okej, okay. då är det en del som säger att ja, det står ju ingen ska gå förlorad som han har gett dem. Nej, Jesus ska inte låta någon gå förlorad. Nej, det stämmer. Han kommer inte slänga bort oss. Men om vi själva väljer att gå bort ifrån Jesus ord och Jesus vilja, ja då kan han inte tvinga oss för han är kärleken. Och då får vi gå. Och detta är hans vilja som har sänt mig, att jag inte ska låta någon gå förlorad. Och förlora. Det här är också en trygghet för dig som tror att Jesus ska kasta bort dig bara för att du, för att du har gjort lite fel någon gång. Nej, Jesus kommer inte kasta bort dig. Jesus är fylld av kärlek. Han älskar dig. Om du bara vill... Du, du behöver inte vara fullkomlig och perfekt, men det enda du behöver göra är att säga Jesus, jag vill gå dig med. Förlåt mig min svaghet, jag gör fel ibland. Förlåt mig. Jesus kommer inte slänga bort dig då. Han kommer säga, mitt barn, kom, jag ska hjälpa dig. Jag ska ge dig kraft, jag ska ge dig seger. Okej, och detta är hans vilja som har sänt mig, att jag inte ska låta någon gå förlorad av dem som han har gett mig, utan låta dem uppstå på den sista dagen. Okej? Okay? Oj, Fader i himlen, nu har jag det fel. Vi är alltid så här. Notes. Så. Okej. Okay. Vilka är det som han låter uppstå på den yttersta dagen? Jo, de som har kommit till Jesus. Va? Och detta är hans vilja som har sänt mig, att jag inte ska låta någon gå förlorad av dem som han har gett mig. Det är de kristna, de som kommer till tro på Jesus. Jesus har sagt att jag ska låta dem uppstå på den sista dagen. Okej? Okay? Sista dagen här betyder den yttersta dagen. Det finns inga dagar efter den här sista dagen. Okay? Så uppståndelsen ifrån de döda sker på den yttersta dagen, den sista dagen. Okej? Okay? Ty detta är min faders vilja, att alla som ser Sonen och tror på honom ska ha evigt liv och jag ska låta dem uppstå på den sista dagen. Så uppståndelsen ifrån de döda, det vill säga uppryckandet. Vad är uppryckandet för någonting? Uppryckande är det uppståndelsen. Det finns vissa som är vid livet när Jesus kommer och vissa som har dött när Jesus kommer. Och de döda ska uppstå först. Sen ska de som är vid livet få beklädas i Guds härlighet och uppstå och möta Jesus i rymden, som det står. Så det ska ske på den yttersta dagen, det är alltså den sista dagen. Det finns inga dagar efter. Efter det här, den sista dagen, då går vi in i evigheten. Okej? Okay? Sen går vi och läser från vers 43. Jesus svarade Var inte förargade! Ingen kan komma till mig utan att Fadern som har sänt mig drar honom. Och jag ska låta honom uppstå på den sista dagen. Nu är det så här, fastna inte nu i de här grejerna som andra grejerna utan det sista dagen det är i fokus här. De andra grejerna ska vi tala om sen och det är en annan bibelstudie men Fadern drog alla människor till sig genom gamla testamentens undervisning och profetier. Och det är de som har lärt av Fadern och så vidare. Men den sista dagen, okej okay, vi ska dra upp den. Den sista dagen ska uppståndelsen ske på. Uppryckandet sker på den sista dagen enligt Johannes aposteln. Är ni med? Vi ska läsa den sista vers, vers 54. Där det står så här. Den som äter mitt kött och dricker mitt blod har evigt liv och jag ska låta honom uppstå på den sista dagen. Okay. Så här står det då liksom att uppståndelsen, uppryckandet, är den sista dagen. Och efter det går vi in i evigheten. Och vers 24 här i Johannes 11 så står det, så att det samma sak. Marta svarade, oj, jag vet att han skall uppstå vid uppståndelsen på den sista dagen. Då sa det Jesus till en, jag är uppståndelsen och livet och så vidare. Så den sista dagen är uppståndelsens dag då alla människor, onda och goda ska uppstå ifrån de döda. Så får, så får de sin kropp. Sen går de till sin destination för evigt. Va? Det är det första då. då har Johannes, Johannes vittnar om detta då. Så går vi till andra Petrusbrevet. Så läser de om sista dagen där, andra Petrusbrevet kapitel 3. Nu har vi aposteln Johannes, som vittnar om den sista dagen då uppryckandet sker. Det är den sista dagen. Sista dagen. Ja, vad, vi om, vad säger Petrus, då som är en annan apostel? Kommer ihåg, Johannes var en av pelarna i församlingen. Va? Och Då står det så här. Herrens dag kommer. Och då läser vi från vers 10. Men Herrens dag kommer som en tjuv. Och då, är det en, då har de här pingstvännerna förfalskat och de här falska lärarna de har förfalskat och sagt att Herrens dag är en annan. Det är inte den sista dagen, det är en annan dag, men det, så är det inte. va? Herrens dag, säger de, att det, det är den sista dagen men det finns en annan dag då Jesus ska komma tillbaka. Men det är en helt feltolkning av skriften. För Petrus talar till församlingen, Petrus talar till de kristna som är födda på nytt och de som är kristna och födda på nytt väntar på Jesus Kristus. Men Herrens dag kommer som en tjuv. Den dagen ska himlarna försvinna med dån. Det är den sista dagen, som Johannes säger också. och upplösas i eld och jorden och allt som människorna gjort där förgås. Och lyssna vad han säger. Då. När nu, när nu allt detta ska upplösas då måste ni, de kristna. Han talar inte till icke-kristna som är kvar i vedermödan. Nej, utan då måste ni som tror leva heligt och front på allt sätt medan ni väntar på Guds dag och påskyndar dess ankomst. Dagen som får himlarna att upplösas i eld och himlakropparna att smälta i hetta. Men efter hans löfte väntar vi på nya himlar och en ny jord där rättfärdighet bor. Så här ser vi, det här ska ske, vadå? När Jesus kommer, men en sak får ni inte glömma, mina kära, vers 8. Mina kära. För Herren är en dag som tusen och tusen och en så bryr dig inte om det här så att du blir förvirrad, utan läs vad som står här nu. Det är inte så som många menar, att Herren Jesus är sen att uppfylla sitt löfte. Han dröjer för er skull. Det vill säga Jesus Kristus. Han talar om Jesu andra tillkommelse. Vers 3. Och framförallt ska ni tänka på att i de sista dagarna kommer det hånare som styrs av sina egna begär, som hånar er och frågar Hur blir det med löftet om hans ankomst? Han talar om Jesu andra tillkommelse, när Jesus ska rycka upp de kristna. Våra fäder har dö redan dött och allt det här som det har varit sedan världens skapelse, det bortser oss vidare. Va? Han dröjer för er skull eftersom han inte vill att någon ska gå förlorad. Här är ett kännetecken på att Gud älskar. Han vill inte att någon ska gå förlorad. Utan att alla ska få tid att omvända sig, men han tvingas inte på någon. Men Herrens dag kommer som en tjuv, det vill säga Herrens dag är det samma som det här. Hur blir det med löftet om hans ankomst? Hans ankomst är Herrens dag. Men Herrens dag kommer som en tjuv. Den dagen ska himlen försvinna med dån, himlakropparna upplösas i eld. Det är den sista dagen! Det här som beskrivs. Johannes säger uppståndelsen sker, uppryckandet sker på den sista dagen. Petrus säger likadant. Vers 14. Eller vi läser så här. Den dagen ska himlen försvinna med dån, himlakropparna upplösas i eld och jorden och allt som människor har gjort där förgås. När nu allt detta ska upplösas, då måste ni, ni leva heligt och fromt på allt sätt medan ni väntar på Guds dag och påskyndar dess ankomst. Dagen som får himlarna att upplösas i eld och himlakropparna att smälta i hetta, men efter hans löften men efter hans löfte väntar vi på nya himlar och en ny jord, där rättfärdighet bor. Och så, så läser vi vers 14. Därför ska ni, församlingen, mina kära, medan ni väntar på detta göra allt ni kan för att Gud ska finna att ni lever i frid. Rena, oförvitliga. Att vår Herre... Herren är Jesus. ...att Jesus dröjer, ska ni betrakta som en räddning Så här säger Petrus att det är den sista dagen när Jesus kommer tillbaka på himlen. Då är det den sista dagen, då uppstår de döda, då kläs de som är vid livet i, i Guds härlighet och så helt plötsligt så står vi inför den stora vita tronen. Va? Och eftersom allt det här har förgåtts då, då måste vi ha en ny himmel och en ny jord. Och det är det som står i Matteus 25, vers 31 och framöver. Okej okay, men... Johannes, aposteln, Johannes undervisar att den sista dagen då ska vi uppstå och då sker uppryckandet. Petrus undervisar att den sista dagen då sker uppryckandet när Jesus kommer. Men Paulus säger väl ändå inte det? Va? Jo, andra test går vi till. Andra test 1. Kapitel 1. Så läser vi från vers 6. När Herren Jesus uppenbaras från himmelen med sin makt sänglar och i lågande eld, här ser vi också Petrus talade om eld för att utkräva hämnd på den som inte erkänner Gud och inte lyssnar till evangeliet om vår Herre Jesus. Ja, nu kanske det blir lite svårt för en del men Jesus kom första gången som ett lamm och han är fortfarande som ett lamm. Men det kommer en dag när han säger nu är det slut och då visar han vem han är och då är han ett lejon. Och lejonet kommer tillbaka för att hämnas och utkräva hämnd för dem som är onda och som har gjort det onda och gjort det som är fel. Och du säger sen nej men sån är inte Gud, Gud vill inte göra något ont. Jo, lyssna. De här onda människorna som han, han kommer att hämnas på, det är de som har våldtagit och slaktat och mördat och dödat och som har fått chans på chans på chans men som inte har omvänt sig, som vill leva i ondska och mörker, som vill förslava människor, som vill döda människor, som vill våldta människor, som vill synda, som säger nej till Gud fast det är Gud som har skapat allting och det är han som äger allting. Skulle inte du bli arg på någon som kommer hem till ditt hus som du äger? Några som du hyr ut ditt hus till. Så sa ni får bo där i två veckor, jag ska iväg på semester. När du kommer tillbaka så har de tagit över hela ditt hus och förstört hela huset och, och, och fästar och röjer. Och du säger, gå ut! Nej, det här är vårt hus nu, stick! Så slår de dig över ansiktet så blodet flödar. Och så springer du iväg. Då får du gå iväg till polisen och säga, nu får vi ta ut, släng ut de här! Då kommer polisen dit och då blir det krig. Ja ah, Jesus, han kommer tillbaka som lejonet. Det är någon som har sagt så här Jesus is coming back and oh boy he's mad. He's mad. Okej, okay, i lågande eld för att utkräma vidare. Deras straff blir evigt för där fjärran från Herrens ansikte och från hans makt och härlighet. När han kommer på den dagen för att förhärligas bland sina heliga och hyllas bland alla som har kommit i tro. Ja, det är samma sak här. Paulus han undervisar om det här också. Vi ska läsa ifrån Första Korinthierbrevet kapitel 15. Där ser ju Paulus så här. Vers 51. Eller vers 50. Men det vill jag säga. Sagt bröder. Kött och blod kan inte ärva Guds rike. Det är alltså vanligt, när det står kött och blod här så står det som den här den här kroppen, den här dödliga kroppen kan inte ärva Guds rike. Kött och blod, det handlar inte om att kött och blod. För att den nya kroppen som vi får Det ska vara kött, men kanske inte blod då. På det viset för att livet är något annat. Men det är inte en ande. Ande och kropp det är två olika saker. Men den nya uppståndelsekroppen som vi får Den är kropp och den är också ande. Men vad som menas med kött och blod här, det menas inte bara... Liksom. Det menas inte Liksom kroppen som sig, utan det, menas det här förgängliga. Kött och blod kan inte ärva Guds rike och det förgängliga va? kan inte ärva oförgängligheten. Det är det som det betyder. Det förgängliga kan inte ärva oförgängligheten. Vad jag nu säger er är ett mysterium. Vad det, här, det, här ska, det här kommer att hända väldigt snart. Vi ska inte alla dö. Men vi ska alla för, förvandlas. I ett nu, på ett ögonblick, vid den sista basunens ljud. Till den kommer att ljuda. Snart kommer den, den sista basunen att ljuda. Det säger vi i Bibeln. Det är som en... att alla, alla får höra den här basunen ljuda. Och... Och då uppstår det döda i oförgänglig gestalt. Och det är den sista basunens ljud. Och vi förvandlas. Detta förgängliga, det dödliga, måste kläs i oförgänglighet och detta dödliga kläs i odödlighet. Men när det förgängliga kläs i oförgänglighet och det dödliga i dödlighet, lyssna. Då blir det som skriftordet säger, döden är uppslukad. Okej, okay. den sista dagen då är döden uppslukad! När vi uppstår ifrån de döda då är döden uppslukad, det vill säga att det finns ingen död längre. Men de här pingstvännerna i sin villfarelse undervisar och säger att det ska komma ett tusenårsrike där folk dör och, så vidare, och folk får komma till tro och folk överallt. Det sen, det, alltså, dagarna bara fortsätter, tiden fortsätter, men inte enligt Guds ord. För döden är uppslukad. Okej, okay. det finns flera andra ställen som jag skulle kunna visa också, men jag, jag orkar inte gå in på det just nu. Men, men vi vet att Matteus 24... Okej... Okay, äh, ni får läsa själva. Matteus 24, vers 14, 29 framöver, där står det att Nej, vi måste gå dit. Alltså, det är bara att be om ursäkt. Matteus 24. Och då står det så här. Strax efter den tidens ridande ska solen förmörkas och månen inte ge något ljus. Stjärnorna ska falla från skyn och himlens makter skakas. Då ska människosonens tecken synas på himlen och då ska alla jordens, stamm jordens stammar höja klagorop och man ska få se människosonen komma på himlens mån med makt och stor härlighet. Och han ska sända ut sina änglar vid ljudet av en stor basun, den sista basunen, och det ska samla hans utvalda från de fyra väderstrecken, från himlens ena gräns till den andra. Så Här, här ser vi att Gud, Jesus tar bort sina, det här är uppryckande, det, är det som vi kallar för uppryckande, han samlar bort, så tar han bort och så, så kommer domen över den här världen. Det ska ske när Jesus kommer tillbaka, det är den sista dagen hur kan man göra såna fullständiga galna tolkningar av skriften som pingstvännerna idag gör och inte bara pingstvänner utan baptister och andra också låt oss läsa Lukas eh, vi, vi behöver inte gå vidare men det finns massvis med sådana här exempel och nu har ni, jag har ju redan, redan visat det många va Rides. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7 8 ställen har jag visat i nya testamentet och lyssna nu, nu kommer vi tillbaka här, så här ska vi dra igenom hela Uppenbarelseboken 20 lite snabbt. Va? Men Eftersom Nya Testamentet klart och tydligt undervisar och säger att när Jesus kommer tillbaka och uppryckandet sker då är det den sista dagen. Då går vi in i evigheten. Det finns inget tusenårsrike efter den dagen. Det finns ingenting, inget liv, utan då går vi antingen in i himmelen, till den nya himlen, nya jorden, eller till eviga fördärvet. Det var, det var de tidigare skrifterna i Nya testamentet undervisar han. Då kan vi inte tolka Uppenbarelseboken 20 som är det enda stället som talar om tusenårsriket. Då kan vi inte tolka det på ett sätt som strider emot den tidigare eh, givna uppenbarelsen. Och när vi läser då Uppenbarelseboken här, kapitel 20, då kan vi inte tolka det här bokstavligt för då blir det ju totalt krock med all, alla de här åtta andra vittnena i de andra skrifterna som säger att när den sista dagen, när de döda uppstår, då går vi in i evigheten. Då förstörs allting, himmel och jord brinner och allting sånt där. Okej, då, då kan vi liksom inte läsa, och då läser vi den här skriften i Jesu namn, Fader, talar till oss, här, välsigna oss, uppenbara ditt ord för oss, led oss. Och jag såg en ängel komma ner från himlen med nyckeln till avgrunden och en stor kedja i handen, och han grep draken och ormen från urtiden, som är djävulen och satan, och band honom för tusen år och kastade ner honom i avgrunden och låste och förseglade ingången för att han inte skulle förföra folken förrän det tusen åren hade gått. Sedan ska han släppas lös för en kort tid. Och jag såg tronen och det som satt på den fick rätt att döma, och jag såg själarna av det som halshuggit för Jesu vittnesbörd och Guds ords skull. Den, skru, eh, den som inte hade tillbett odjuret till och dess bild och inte tagit emot märke på sin panna eller sin hand. Det fick liv igen och det var kungar med Kristus i tusen år. De andra döda fick inte liv förrän det tusen år hade gått. Detta är den första uppståndelsen. Saliga och heliga, salig och helig den som får vara med i den första uppståndelsen. Över dem har den andra döden ingen makt, utan det ska bli Guds och Kristi präster och vara kungar med honom i tusen år. Och när det tusen åren har gått ska Satan släppas lös ur sitt fängelse och han ska gå ut och förföra folken i jordens fyra hörn, Gog och Magog och samla dem till strid och deras antal är som havets sand. Och det drog upp till den höga slätten på jorden och, om, eh, jord, jorden, det. och omringade det heligas läger och den älskade staden och eld föll från himlen och förtärde dem och djävulen som förförde dem, kastades i samma sjö av eld och svavel som odjuret av den falske profeten. Odjuret är det här riket, det sista riket, odjursriket, den falske profeten är antikrist. Och det ska plågas dag och natt i evigheters evighet. Okej, okay. nu tolkar vi det här inte bokstavligt för då blir det krock med de här andra. Nu måste vi tolka det här på ett billigt sätt och då gör vi det. Och jag såg en ängel komma ner från himlen med nyckeln till avgrunden och en stor kedja i handen. Han grep draken, ormen från urtiden som är djävulen och satan och band honom för tusen år. Det här då tolkar vi på ett ängel. Ordet ängel betyder sändebud. Och eh, sändebud. Och jag såg en ängel komma ner från himlen. Ett och jag såg ett sändebud komma ner från himlen. Okay, vem var det som, var, som, som, som kom som ett sändebud från himlen, då. det är Jesus naturligtvis Men vad då är Jesus en ängel? Nej, Jesus är inte vanlig ängel Men Jesus kallas för en ängel Jesus kallas för Herrens ängel i Gamla Testamentet Visste ni om det? Vi ska läsa om det Och Herrens ängel i Gamla Testamentet var Gud Så Jesus är Gud som blev människa Men han kallas ändock en ängel, men det är inte som en seraf eller en kerub En skapad ängel, nej nej nej, Jesus är bara ett sändebud han är Gud som sändes, Guds son som sändes från himlen med nyckeln till avgrunden och en stor kedja i handen. Och Jesus han besegrar Satan, ormen, djävulen på korsträdets stam, och han binder honom för tusen år. och här är nyckeln. Så Jesus han besegrar Satan. Men nu ska vi läsa bara lite. Grann. Hur kan jag säga att det är Jesus? Jo, därför att om vi går till... här? Vi ska jag gå till några bibelställen. Vi ska jag gå till Andra Moseboken 23. Då ska vi läsa det om en besynlig eh, Andra Moseboken 23. En besynlig ängel som är lite speciell. Vers 20. Så. Så står det så här. Så här säger Gud. Se, jag ska sända en ängel framför dig. Det är Gud som talar till Israel som ska bevara dig på vägen och föra dig till den plats som jag har utsett. Ta dig tillvara inför honom och hör hans röst. Var inte motsträvig mot honom, säger Gud till Israel. Han ska inte ha fördrag med era överträdelser, till mitt namn är i honom. Vad betyder det? Mitt namn är i honom"? Vad var det för namn? som han Jehova. I den här ängen, den här ängeln heter Jehova. Ängeln... Så det är ingen vanlig ängel, det här är ingen skapad ängel. Det här är självaste Jehova. Nu har vi treenighetens mysterium här. Men om du får höra hans röst och göra allt vad han säger så ska, jag, så ska jag bli en fiende till dina fiender och en ovän till dina ovänner. Ty min ängel ska gå framför dig och ska föra dig till Amorernas och Etiternas och Periserernas och Kananernas och Hivenas och Jebusernas land och jag ska utrota den. För varför då? Därför att de hade dödats och slaktat sina egna barn, de hade våldtagit sina egna barn, de hade levt och slaktat sina barn och offrat det till avgudar. När man dödar oskyldiga människor så måste man själv utrotas. Det är så. Liv för liv, död för död. Du må inte tillbe deras gudar eller tjäna dem eller göra som man gör, som man gör där, utan du ska slå dem ner i grunden och bryta sönder deras stoder, deras eh, avgudar. Men Herren, är Gud, ska ni tjäna, så ska, han föra dig, så ska han för dig välsigna både mat och dryck. Sjukdom ska jag då också ta bort ifrån dig. I ditt land skall då inte finnas någon kvinna som föder i otid eller är ofruktsam. Och så vidare. Va? Så har vi då liksom att det här namnet, Jehova, är i ängen. Alltså ängens namn är Jehova. Så vi går till ett annat text där det står talas om den här Herrens ängel. Första Mosebok 16. Första Mosebok kapitel 16, Det står det om Jesus. Det, är alltså, det, här är, det här är Herrens ängel. Det är alltså Jesus innan han blev människa. Innan han blev människa och föddes som jungfru Maria. Första Mosebok 16, vers 7–13, det står så här. Men Herrens ängel kom emot henne vid en vattenkälla i öknen den källa som ligger vid vägen till Sur. Och han sade Hagar, Sarajs tjänstekvinna Varifrån kommer du och vart går du? Kom ihåg att det är Herrens ängel. Nu. Hon svarade Jag är på flykt från min fru Sarai. Eller Sara. Då som Då sade Herrens ängel till henne Vänd tillbaka till din fru och ödmjuka dig under henne. Och Herrens ängel sade till henne Jag ska göra din säd mycket talrig. så att man inte ska kunna räkna den på grund av dess bengd. Ytterligare, äh, ytterligare sade Herrens ängel till henne Se, du är havande och ska föda en son. Honom ska du ge namnet Ismael, därför att Herren har hört ditt lidande. Och han ska bli lik en vildåsna. Hans hand ska vara emot var man och var mans hand emot honom. Och han ska ligga i strid med sina bröder. Det här är arabernas säde. Det är araberna, arabfolket, Ismael. Och hon gav Herren, som talade med henne... Vänta, vänta. Herrens ängel står det här. Och se och hon gav Herren... Här står det Herren Jehova. Så Herrens ängel är Jehova. Och hon gav Herren, som hade talat med henne, ett namn. Hon sade, du är seendets Gud, Elohim." Så Herren Jehova är seendets Gud. Hon tänkte nämligen, har jag då verkligen här fått se en skymt av honom som ser mig?" Halleluja! Så Herrens ängel är Gud här. Det ser ni. Okej, okay, vi läser vidare några ställen. I första Mosebok 22, vers 11. Första Mosebok 22, vers 11. Vad står det där då? Jag ska ta en sipp vatten här. Då ropade Herrens ängel till honom från himmelen och sade Abraham. Abraham. Okej, det är Herrens ängel nu som ropar till Abraham. Vad är det Abraham håller på med? Vet, han skulle offra sin son. Det var ett prov, en test som han skulle gå igenom. Han svarade här ja. Då sa han, Låt inte din hand komma vid gossen och gör ingenting med honom. Ty nu vet jag att du fruktar Gud. Nu då du nu inte har undanhållit mig din enda son. När då Abraham lyfte upp sina ögon fick han bakom sig se en vädur som hade, som han, som hade fastnat med sina horn i ett snår. Abraham gick dit och tog. Väduren offrade den till brännoffer i sin sons ställe och Abraham gav den platsen namnet Herren utser. Nu för tiden heter den berget där Herren låter se sig. Och det är berget Morjah. Och Det är också det berget som, där Jesus Kristus offrades på Golgata. Det är Golgata. Det är också... det... Ja, vi ska inte gå in på det. Och Herrens ängel ropade för andra gången till Abraham från himlen och sade... <kör> Jag svär vid mig själv, säger Herren. Och vänta, vänta. Herrens ängel ropade för andra gången. Jag svär vid mig själv, säger Herren, säger Jehova. Herrens ängel är Jehova, eftersom du har gjort detta och inte undanhållit mig, din ende Därför ska jag rikligen välsigna dig och göra din säd talrik och stjärn, som stjärnorna på himlen och som sanden vid havets strand och din säd ska inta sina fiendes och i din säd ska alla folk på jorden bli välsigna. I din säd, det är Messias där. I din säd. Det är inte... Det står inte pluralis här utan det står i singularis och därför är det Messias va? som är säden. Därför, därför att du lyssnade till mina ord. Sedan vände Abraham tillbaka till sin så det där. Mm, Ja, Så här ser vi att Herrens ängel det är Jehova och det är han som välsignar Abraham. Andra Moseboken... Nej, det är Första Mosebok 31. Jag vill bara läsa de här sakerna. Uf, jag känner att det här var tufft för mig. Tack, Fader. 31. Jesus, ge mig kraft. 11, 31, 11. Och då står det så här. Och Guds engel sade till mig i drömmen, det här är Herrens ängel Jakob, jag svarade det här är jag. Då sa han, lyft upp dina ögon och se hur alla hannar som betäcker småboskapen är strimmiga, spräckliga och fläckiga. Jag har ju sett allt vad Laban gör mot dig. Jag är den gud som du såg i Betel, där du smorde en stod och där du gav mig ett löfte. Stå nu upp och dra ut ur ditt land och vänd tillbaka till ditt faders namn. Så här är alltså det en ängel. Guds ängel är Gud. Och det är Herrens ängel. Det är Jesus. Det är Jesus. En preexistent Jesus kallas han för. Okej, okay, så då vet vi när vi läser då i Uppenbarelseboken 20 Jag läser boken 20. Om då den här ängeln Och jag såg en ängel komma ner från himlen. Så den här ängeln det är alltså ett sändebud från himlen och det är Jesus. Han kommer med nyckeln till avgrunden. Han har nycklarna i sin hand. Det står klart och tydligt i skriften att Jesus har nycklarna. Ska vi läsa om det? Kapitel 1, vers 18. Och den som blev... När jag såg honom, det är Johannes. Han ser Jesus som uppstånden, följer jag ner som död för hans fötter. Och han, han lade sin högra hand på mig och sa det. Var inte rädd. Jag är den första och jag är den sista. Förste här. Jesus talar hebreiska. Förste och den sista det är alfa och omega. På hebreiska. Jag är Alef och Tav. Sista Tav. Och den som lever. Jag var död och ser. jag lever i evighet. Och jag har nycklarna! Jesus har nycklarna till döden och dödsriket. Abyssos, dödsriket. Döden och dödsriket. Eller kanske Tartaros där. jag vet inte. Så, så... Kan ni se det här, då. att Jesus han har nycklarna? Det är Jesus som är ängeln, men han är inte en skapad ängel. Han är Gud, han är Herrens ängel. Han kommer som ett sändebud. Guds son sänds ner, föds av jungfru Maria. Han vinner seger på korset, han har nycklarna till döden och dödsriket och han har en kedja i sin hand. Och han binder draken och ormen från urtiden som är djävulen och satan och band honom för tusen år. Och den här kedjan, det här är... Kedjan, det är alltså att om man binder en hund vid en stolpe så kan man ju binda honom med en meter lång kedja. Eller två meter, Eller tre meter, eller fyra meter. Men kedjan bestämmer hur hunden kan röra sig. Och Hunden är Satan, det är draken och ormen. Jesus har bundit ormen, Satan, med en kedja. Och Han får bara röra sig på ett visst område, så långt kedjan räcker. Och Vi vet vad den kedjan är. Han har, Jesus har bundit honom i avgrunden. Avgrunden här står för, inte för en bokstavlig tolkning, men vi ska... Det står för att han har bundit honom i mörkret i mörkret. Satan kan bara röra sig i mörkret och i syndens välde. Det är den där kedjan som hinner honom. Och han har bundit honom för tusen år. Just nu så får inte Satan göra hur, hur han vill. Det är därför han vill besätta dig och mig. Satan kan inte gå och ta över allting. För då hade han gjort det, då hade han gjort det på en gång. Han kan inte göra det, han får inte göra det, därför att han är bunden i mörkret, i synden. Han får inte göra precis vad som helst. Men Därför så har Satan försökt att besätta alla människor för att de ska lyssna på vad han säger till dem. Så människan som har en fri Satan har inte en frivilliga. han kan inte röra sig överallt. Därför vill han rida på oss, vi som har en vi kan göra saker. Därför vill han påverka oss, så att vi gör Satans vilja. och då kan satans vilja ske på jorden. Men det kommer en tid då Satan släpps lös, för en kort tid för en kort tid. Och då är det inte längre så att han bara kan använda sig av oss, utan då går han ut och besätter en människa. Sen blir det kaos här på jorden. Men eh, Jesus har bundit honom för tusen år. Så Tusen år är det inte en bokstavlig tusenårsperiod. Det får vi inte göra. Tusen, de tusen åren är den tiden som är från att han blir bunden med en kedja tills han blir lössläppt. Så misstolka inte det här nu. Läs inte de tusen åren läs inte dem bokstavligt. Tusen år är en bild på den tid som är från att Satan blir bunden tills han blir frisläppt. Och det är församlingens tid på jorden. Från den första tiden av församlingen till sista tiden då Antikrist har makten. Han ska släppas lösa för en liten kort tid, Och det är tre och ett halvt år. Eller 42 månader, eller 1260 dagar alltså. Det är en kort tid. Och så sa jag, jag såg troner och det som satt sig på den fick rätt att döma. Och de här tronerna är de kristna. Vi har blivit kungar och vi ska döma. Vi får rätt att döma. Nej, äh, men vad säger du för någonting? Första Korintierbrevet 6, vers 2. Om ni ska... Eh, då säger Paulus till de kristna om ni ska döma världen, duger ni då inte till att döma i små saker. Vet ni inte att vi ska döma änglar? Så Paulus visste att församlingen skulle resa och komma till makten i världen. Och Om du ser det i västvärlden så har vi haft kungar och domare och alla har varit kristna. Hela västvärlden har varit kristen. Så vi kom till makten i världen och vi dömer i världen. Men vi ska också döma änglarna en dag eftersom vi är kungar. Och vi är präster. Hur säger vi...? Att, vadå kunga, hur vi kungar? Och första Petrusbrevet 2. Ja. Att det var Ja, just det. Och ni är ett utvalt släkte, ett heligt folk, Guds eget folk som ska förgöna hans storverk. Så här ser vi då liksom att... Här ser vi då att... Oh, Och jag såg troner och det som satt sig på den fick rätt att döma. Det är de kristna det här. Och det är nog när Jesus har besegrat Satan på korset. Då börjar församlingens tid. Vi blir, vi blir kungar och vi blir präster. Vi får rätt att döma. Och jag såg själarna av den som halshuggits för Jesu vittnesbörd och Guds ord. Den som inte tillvet odjuret och dess bild och inte tagit emot märke på sin panna eller sin hand. Själarna av dem som halshuggits. Här står det som har yxats sina själar, står det i ordagrant som har yxat sina själar. Själen står för det själviska livet. De säger nej till sin vilja, de dödar sin vilja. Inte bokstavligt, men bildligt. Och Johannes... Och De gör det för Jesu vittnesbörds skull och för Guds ords skull. Okej? Okay? Man förnekar sig själv, helt enkelt. För Guds. Jesu vittnesbörd för Guds ords skull. Och de som gör det de tillber inte odjurets bild och de tar inte märket på sin panna i sin hand. Okej nu kommer den här lilla twisten som har misstolkats. Odjuret och dess bild. Det finns en bildlig odjuret och dess bild. Det finns ett bildligt märke på sin panna och sin högra hand. Så finns det en bokstavligt odjurets bild. Och det finns ett bokstavligt märke och sin panna. Så det finns två olika märken. När judarna de, de, de band fast såna här böner, och de band fast lagen, på högra handen och så span, eh, spände de före på pannan. Så var det så att De, de hade Guds ord. Det var en bild på att deras sinne förvandlades och följde Guds lag. Och Den högra handen stod för den egna kraften, Det var underställd Guds lag. När man inte underställs i Gud, så har man liksom odjurets sinne. Man har odjurets sinne och den egna kraften står under Satans våld. Kan jag säga det? Efesierbrevet 3. Eller jag vill säga, Efesierbrevet 2, 2. Ni var döda genom era överträdelser och synder den gång ni levde i den. på denna tidens och världens vis, och lät er ledas av försten över luftens rike, över den andemakt som nu är verksam i olydnadens människor. Här ser vi en född människa. Han lever, och har liksom sin kraft och sitt liv har han i syndens tjänst och han har en andemakt. Odjuret eh, är i honom, så att säga, och påverkar honom och gör honom till en olydnadens människa. Ja. Det finns flera ställen också. Nu ska vi se här... Okej, okay. är ni med? Så det finns alltså två... En, ett bildligt odjur och ett billigt, en bild. Säga att när man inte blir född på nytt och man liksom, då har man i stort sett denna världens gud som, som, som man följer, som vi läste. Och när man inte är född på nytt, så har man liksom märkt, då är man märkt av fienden. Ens panna, ens, ens sinne är odjurets sinne och ens egna kraft är det underställd Satan. Och det är de här människorna som har blivit frälsta och förnekat sig själv. de har inte följt odjurets... Liksom. De har blivit födda på nytt, de har vägrat att ta emot det här tänkandet och den här kraften och de har lä lämnat allting i Herrens händer. Och då står det att de fick liv igen och var kungar med Kristus i tusen år. När, när det står att det fick liv igen, de blev frälsta. Det vill säga, en gång har vi varit i paradiset, och då hade vi liv. <coughs> Sedan nog vi. Kommer ni ihåg vad vi läste i Ephesians 2, Ni var döda genom era överträdelser och synder den gången ni levde i den på denna världens och tidens liv. Vi var döda. Men nu får vi liv igen, vi får andligt liv. Och Det här är en beskrivning på de kristna. Vi får andligt liv igen. Och då blir vi När vi blir frälsta blir vi kungar och för Kristus för tusen år. Alla de här grejerna är tusenårsperioder. Det är från den tiden då Satan blev bunden på Golgatakors och sen när han blir frisläppt, för då är inte längre vi kunga utan då tas Antikrist över hela makten över den här jorden. Och då är vi inte längre, liksom, kan vi inte ut kom, natten kommer då ingen kan verka. Och då är liksom, Men det är bara för en kort tid, sen kommer Jesus tillbaka. Och så står det, och de andra fick inte liv igen förrän det tusen åren hade gått. Det här är då alltså den sista dagen då uppståndelsen ifrån det döda sker som vi läste om. Det andra fick inte läsa. De som inte har kommit till Jesus de uppstår på den yttersta dagen till domen. Va? Och Så står det detta är den första uppståndelsen, den syftar inte på den här uppståndelsen. Utan den här, det här ordet, den första uppståndelsen, den syftar på den här, det fick liv igen. Detta är den upp, första uppståndelsen, det fick liv igen. Okej? Okay. Men det här är den yttersta dagen. Och då läser vi från Daniels bok, lite enkelt och snabbt här. Fader, hjälpt med mina ben. Oh, halleluja. Tolv. På den tiden ska Mikael träda upp, den store fursten som står som försvarare för dina landsmän. Och då kommer en tid av nöd vars like inte har funnits, alltifrån den dag, den dag då människorna blev till och ända ända till den tiden. Men på den tiden skall alla av ditt folk... Men på den tiden skall av ditt folk alla bli frälsta. Men på den tiden skall av ditt folk alla de bli frälsta som finns skrivna i boken. I Livets bok. Och Många av dem som sover i mullen, sover här, är döda, men beskrivs som en sömn. Och eftersom det är kropparna som sover, men anden och själen är ju inte i, i mullen. Så att säga. Den är i, hos Gud, eller i på det här andra stället. Och många av dem som sover i mullen ska vakna upp. Somliga till evigt liv ska väckas uppstå. Upp, uppstå. Somliga till evigt liv och somliga till vanära och evig skam. Okej? Okay. och Jesus talar om den här stunden i Johannes. Johannes 5, om man säger det. Mm, mm, mm. Jag ska ta och dricka lite vatten Då står det så här. Mm, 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 mm. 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 Johannes 5 och 28 ska vi gå till. Johannes 5 och 28. Jesus säger så här. Var inte förvånad över detta. Den stund kommer då alla som ligger i sina gravar Ska höra hans röst och gå ut ur dem. Det som har gjort det goda Ska uppstå till livet och det som har gjort det onda Ska uppstå till domen. Det är exakt det som profeten Daniel talar om. Är ni med? Halleluja! Vakna upp i Jesu namn! <laughs> Okej, okay, då har vi då alltså gått igenom det här. Den första uppståndelsen det är när man blir frälst, och då blir man kung och en präst i, med Jesus i tusen år. Det andra döda, det vill säga fick inte liv förrän det tusen år hade gått, det är efter då eh, den sista dagen. Förrän det tusen år hade gått. Och då är tusen åren, enligt Johannes 6, som vi läste där innan så är de här tusen åren, det är i slutet av de tusen åren som så, så uppstår och döda. De fick inte liv förrän det. Detta, ja, detta är den första uppståndelsen, den syftar inte tillbaks här på den här uppståndelsen utan syftar på den, det fick liv igen. Det är den första uppståndelsen, okej? Okay? Salig och, och helig är den som får vara med i den första uppståndelsen, det är ett bevis för Den första uppståndelsen, det var här, det fick liv igen och var kungar med Kristus i tusen år. Den första uppståndelsen. Över dem har den andra döden ingen matt. Den andra döden är helvetet. De som har fått liv och blivit frälsta i den första uppståndelsen då har vi uppstått till nytt liv i Kristus. Det finns flera uppståndelser. Första uppståndelsen det är när vi blir frälsta, det är vår, när vår ande får liv. En annan uppståndelse det är när, vår, när vi uppstår till Gud efter döden med vår ande eller själ. Och sen den tredje uppståndelsen, det är kroppens uppståndelse. Och så vidare. Men den första uppståndelsen det är frälsningen. Och de som blir frälsta över dem har den andra döden, Det vill säga, helvetet, ingen makt. Hur vet vi att den andra döden? Vad är den andra döden? Och då står han här nere. Och jag såg en stor vit tron och honom som sitter på den och jorden och himlen flydde inför honom. Och det fanns inte längre någon plats för den. Och jag såg de döda höga låg och låga stå inför tronen och böckerna öppnades och ännu en bok öppnades, Livets bok. Och det döda dömdes efter vad som stod i böckerna efter sina gärningar. Och havet gav tillbaka de döda som var i dem och döden och dödsriket gav tillbaka de döda som var i dem. Det här är alltså uppståndelsen. Då. Det är alltså den här. Det är den uppståndelsen som står här. Och var och en, som döm och, och, och var och en dömdes efter sina gärningar och döden och dödsriket kastade sig i den brinnande sjön. Detta är den andra döden. Den brinnande sjön. Okej? Okay? De som har blivit födda på nytt och varit med i den första uppståndelsen här, över dem har den andra döden, helvetet, ingen makt för att vi kommer till himlen. Utan det ska bli Guds och Kristi präster och vara kungar med honom i tusen år. Uh. Så det vill säga, de som fick liv har blivit frälsta. Den första uppståndelsen då andens får nytt liv. får nytt liv De ska vara präster och kungar med honom i tusen år. Och när det tusen åren har gått ska Satan släppas lös ur sitt fängelse. Det är exakt det som Bibeln säger. Va? <laughs> satan släpps lös ur sitt fängelse för han är bunden här för tusen år. Och han ska släppas lös bara för en kort tid. Men han ska släppas lös ifrån sitt fängelse och nu är det inte längre så att nu, nu har han fått fria tyglar. Alltså. Och han ska gå ut och förföra folket i jordens fyra hörn, Gog och Magog. Och samla dem till striden och deras antal är som havets sand. Och det drog upp till den höga slätten på jorden och omringade det heliga läger. Det heliga läger, det är församlingen och den älskade staden. Den älskade staden är också församlingen. Det har ingenting med Jerusalem och Israel att göra. Det heligaste läger är församlingen, och den älskade staden det är Sion. Det är församlingen. det är det nya Israel, som består av judar som tror på Jesus och hedningar som tror på Jesus som Messias. Hur kan jag säga att den heliga staden är församlingen? Det är bara att Kolla här! Gå ner här, så står det så här, vers 9. Och en av de sju änglarna och de, med de sju skålarna som var fyllda med de sju sista plågorna kom och talade mig och sade Kom, jag ska visa dig bruden, Lammets hustru. Det här är församlingen. Och han, förde, och han förde mig i anden upp på ett stort och högt berg och visade mig den heliga staden Jerusalem. Halleluja! Den heliga staden Jerusalem! Det är ingenting stad som är byggd av judar som förnekar Jesus som Messias. Det är ingen stad som är byggd av hedningar, katolska, romar, falska, kristna som förnekar Guds ord. Det är den heliga församlingen som tror på Jesus Kristus. Det är den heliga staden Jerusalem. Halleluja! Prisat var det Herrens heliga namn. Jag var tvungen att höja rösten där lite grann. Amen. Och vad gör då Antikrist? Jo, han börjar förfölja de kristna. Och det står ju i boken 13 här. <hör> här är Antikrist som kommer. Och han fick en mun som skröt och hädade. Det här är själva det här Antikristiga riket. Antikrist kommer här i, i vers 11. Men den fick makt att hålla på i 42 månader. Det är tre och ett halvt år, en kort tid. Och de öppnade sin mun för att häda Gud och häda hans namn och hans tält och alla som bor i himlen. De fick rätt att strida mot det heliga och besegra dem. Och de fick makt över alla stammar. Här besegrar den, det här betyder att det blir det stora avfallet. Alla blir inte besegrade, men deras rike blir krossad. De kristnas makt blir fråntagen dem under den här korta, lilla tiden. Det stora avfallet kommer, men det kommer finnas fortfarande kvar i, open box, I boken 17 så står det att vi ska vinna seger över, över Satan. Va? Det här är och det ska strida mot Lammet, och Lammet med sina kallade och utvalda trogna ska besegra dem, eftersom det är Herrarnas här och koningskung. Så vi ska liksom vinna som en Men stor, stor, i stort sett så blir, faller hela kristendomen. Men det finns en liten trogen precis som det fanns i den första tiden när församlingen startade. Det var en liten trogen skara. Och det, som det var i Noas tid så ska det väl bli när människosonen kommer. Det var bara åtta personer som var frälsta. Så enkelt är det. Jag säger inte att det är bokstavligt, att det bara kommer vara åtta personer, men här ser vi. Och det drog upp till den höga slätten på jorden och omringade det heliga läger och den älskade staden. Och nu kommer Jesus tillbaka. Precis då när Satan och Antikrist och hans härskaror ska börja strida och, och, och utrota alla, hela församlingen. Då föll eld från himlen och förtärde dem. Det här är när Jesus kommer tillbaka. En bild på, kommer du ihåg när Jesus kommer i lågande eld. Då föll eld från himlen och förtärde dem. Och eftersom ni vet att det här är Antikrist då går vi till det andra Thessalonikerbrevet. Följ med du som läser Bibeln. Andra Thessalonikerbrev kapitel 2, vers 8. Då ska den laglöse uppenbaras, det är Antikrist. Han som Herren Jesus ska dräpa med andedräkten ur sin mun och förinta med glansen vid sin ankomst. Halleluja, vilken dag det ska bli när Jesus kommer tillbaka och krossar all ondska och mörker och slänger Satan och slänger det här odjursriket, det sista, sjunde odjursriket i helvetet tillsammans med den falska profeten som är Antikrist. Och de ska brinna och plågas i all evighet. Och en ny värld, en ny jord ska komma där rättfärdighet, godhet, och kärlek, och sanning, och härlig glädje och fröjd bor. Där det inte finns någon avundsjuka och död och sorg och svält och smärta och död! Finns inga tårar längre! Halleluja vilken underbar dag! Dagen som kommer väldigt snart dagen som får himmel och jord att brinna. Jesus Kristus kommer tillbaka. Och vad står det? Och djävulen som förförde dem kastades i samma sjö av eld och svavel som odjuret och den falska profeten och det ska plågas dag och natt i evigheters evighet. Och vi ser att de som inte har sina namn skrivna, lyssna nu, som... Jag på det här, men jag såg en stor vit tron och honom som sitter på den. Och jorden i himlen flydde inför honom. Och Det fanns inte längre någon plats för dem. Och jag såg de döda, höga och låga, stå inför tronen och böckerna öppnade sig. Och en, det, här är, det här är böcker som handlar om våra gärningar. Och ännu en, en bok öppnade sig, Livets bok. Det finns alltså flera böcker, som, där står det Våra gärningar. Och här står det fall vi har skrivit det i Livets bok. Och de döda dömdes efter vad som stod i böckerna, efter sina gärningar. Och havet gav tillbaka det döda som var i det, döden och dödsriket gav tillbaka det som var i dem. Och var och en dömdes efter sina gärningar. Och döden och dödsriket kastades i den brinnande sjön. Detta är den andra döden. Den brinnande sjön. Och lyssna. Och var och en som inte fanns uppskriven i Livets bok kastades i den brinnande sjön tillsammans med den falske djävulen och det falska odjuret och den falska profeten. Okej, okay, Gud vill inte kasta någon där. Men om du inte tar emot hans räddning så kan han inte tvinga dig in i himlen och allt annat går. Det som inte har Jesus, om du inte är stämplad med Jesus i gillipannan. har du inte din helige ande, vandrar du inte i hans ljus. Om du vandrar i mörkret, min vän, du måste omvända dig och tro på Herren Jesus. Och du måste omvända dig från de här falska pingstförsamlingarnas falska undervisning som säger att vi ska bli uppryckta eh, bara för att de är så rädda för döden, de är så rädda för lidandet de här pingstvännerna. De åker omkring i sina Mercedesbilar och har sina byggnader som är stora, hundratals miljoner bygger de kyrkor för med, med alla möjliga saker. De är så rädda för lidandet som säger nej men vi ska inte behöva lida, vi ska inte få gå igenom några svårigheter och prövningar. Guds ord säger att vi ska vara kvar till den sista dagen, Det är den sista dagen då Jesus kommer tillbaka. Och det gäller att bevara sin tro. Håll fast vid Jesus. Släpp inte taget. Förbered dig. Träna dig andligt så att du har en andlig kondition. Så att du klarar att gå igenom de här prövningarna och svårigheterna som kommer. Lyssna inte på de där falska uh, uh, ljumma profeterna som predikar och säger att vi ska uppstå, uh, uh, ryckas upp och inte behöver gå igenom någon lidande och svårigheter och prövningar. De är lurade. De är förda bakom ljuset av denna världens första. Lyssna inte på dem, lyssna på vad Guds ord klart och tydligt säger. I Jesu namn, Amen. Fader, jag tackar dig för ditt ord, Herre. Kom din heliga Andes kraft, Herre. Jag har burit fram det här ordet nu och låt det få sprida sig på nätet. Låt det få sprida sig, i kunskapen, ditt sanningsord. Låt ditt ljus få lyda, hallelu lysa, halleluja. Och jag låt din vilja få ske, Herre. I Jesu namn vi ber, Amen. Mina vänner, jag är helt färdig nu här. Jag ska se om det är någon som har skrivit något. Nej, ni har inte skrivit något i chatten. Är det någonting som ni undrar över så kan ni veta... Eh, jag trycker upp den här saken nu också. Lyssna nu. Du som inte är med, du som inte är med i, i någon av telegramgrupperna. Här finns en QR-kod. Och det enda du behöver göra nu, då, om du har telegram, ladda ner telegram och så, så sätter du din QR-kod över... En, eller vad säger jag, du sätter din mobiltelefon över den här QR-koden så kommer du direkt in på en min telegramgrupp där du kan anonymt ställa frågor. Där du, Det är krypterat. Du kan kasta smuts på mig om du vill. Men du kan, Jag kommer svara dig så gott jag kan med Guds ord. Ifrågasätt, debattera, frågasätt, Vad är det där? Men det är så så, vad är det, här, vad är det här? Och så har vi en samtal, så kan vi komma till kunskap om Guds vilja. Du som vill samtala om de här sakerna, du som ifrågasätter det som sägs kom in i den här gruppen här, ladda ner telegram ha en scanner, iq och skanna scanner där, pam! så är du med där direkt! Okej? Okay? Om du inte vill gå via telegram så kan du skriva en ett e-post till mig Gud välsigne dig i Jesu namn Nej, jag har inte fråga pastorn förlåt Okej! Okay. Tack älskade vänner, Gud välsigne er det var ett långt bibelord här men, men herre var det med er. och vi säger amen här. Jag avslutar nu, nåd och frid.